Turin. Himna. Det är fel svar, Himnaskolan. Turin. Nej, det är Himnaskolan som får svara bara. Martin. Rom. Ja, Rom är rätt svar. Och det är Himnaskolan 2-0. Kom igen nu, Sjöfriskolan. Här kommer nästa fråga. Den här mannen är USA:s vicepresident som av en olyckshändelse råkade skjuta sin jaktkamrat när de var ute och jagade. Vad heter han? Nej. Himnaskolan. Cheney. En gång till. Cheney, Dick Cheney. Det är rätt svar. Himnaskolan 3-0. Och då undrar jag, vilket parti tillhör Dick Cheney? Sjöfriskolan? Jag vill ha ett svar. Han tillhör... Jag går vid. Det är republikanska partiet som han tillhör, Dick Cheney. Jag undrar, vem är ansiktet bakom mig? Jag tror Sjöfriskolan var lite tidigare där. Lena Philipsson. Lena Philipsson är rätt svar. Och Sjöfriskolan har 1 poäng. Himnaskolan 3 poäng. Och det var mycket strul och allting. Men grattis till Himnaskolan. Vi ses nästa vecka. Hej då. Utan jag gick till departementet och jag befann mig på departementet sen från och med måndag morgon. Och jag kommunicerade med mina medarbetare på departementet. Jag behövde inte ringa någon av dem. Men det behövde uppenbarligen då statsministern ringa runt. Vilka ringde utrikesministern för att ge en bild av läget för egen del då? Tog ni någon egen kontakt med någon för att ge en bild av läget utifrån svensk perspektiv? Nej, inte under de första dagarna, för att då, eftersom UD var det ledande departementet, det här var vår kris. Vår uppgift var att försöka hjälpa de svenskar som befann sig i Thailand och vi var i nöd och behövde hjälp. Det är den inriktningen UD hade i sitt arbete och den hade även jag. Tack för det. Slutligen Gustav Fridolin, Miljöpartiet. Varsågod. Tack, herr ordförande. Utrikesministern kom till utskottet med en uppfriskande och tyvärr inte helt vanlig självkritik. Samtidigt som ni underströk det mardrömsscenario som det här verkligen var och hur få som hade kunnat föreställa sig om någon detta. Och det finns det ju tyvärr många som idag kan vittna om. Men efter utfrågningen känner jag ändå att det finns en fråga jag trots allt vill ställa. Och det är du så här i efterhand nöjd med hur dina medarbetare på utrikesdepartementet hanterade katastrofen, eller finns det i något fall skäl att rikta kritik? Jag tycker att det är väldigt svårt att kritisera människor som gör vad de kan efter bästa förmåga i en väldigt svår situation. Jag kan inte se att det är någon som har uppenbart inte uppfyllt det som jag förväntar mig. Även om jag hade önskat att en del av de som var i tjänst och hanterade det här hade lyckats att göra mer, agera på ett annat sätt. Men det här var en oerhört svår, unik situation för alla som var inblandade. Men det är klart att jag hade önskat att alla hade kunnat göra mer, förstått mer. Och där inkluderar jag mig själv. Det jag inte kan förstå det är att om UD präglas av personer som tar ett stort eget ansvar, har gott självförtroende och kompetens, hur sånt som Räddningsverkets insats kunde fördröjas under ett helt dygn egentligen, eller åtminstone ett halvt dygn efter att det formella beslutet ändå var fattat i statsrådskretsen, att nyckelpersoner som chefen för den konsulära enheten, expeditionschefen, faktiskt inte infann sig på jobbet vid katastrofen, och att ingen åtgärd egentligen vidtogs för att de skulle göra det. Jag kan liksom inte få det att gå ihop, den här fördröjningen med att tjänstemännen agerade efter fullt eget ansvar.
Ja, men eftersom insikten om katastrofen ändå kom stegvis. Så att det är ju fel att säga att ingen vidtog åtgärder för att cheferna skulle komma in. Tvärtom, Hans Dahlgren beordrade ju chefer att komma in. Och chefer beordrade sina underled att komma in. Så att det är inte en korrekt bild att man inte gjorde det man skulle. Problemet är att man borde ha gjort det tidigare, men man gjorde det när man insåg det. För det är det som är liksom kärnan i hela den här katastrofen. Att den här fördröjningen av insikt om katastrofens omfattning och vad den krävde, att den kom stegvis. Och att man hade önskat att den alltid hade varit ett steg tidigare. Tack för det. Och det får bilda slutpunkten på den utfrågning vi har haft med utrikesminister Laila Freilad. Tack för det. Utskottet ajournerar sig till 10:00. Vänta nu. Kan jag få dricka? Ja, Laila Freivalds hade jobbat med ett konsulärt ärende både på julafton och på juldagen. På annandagen ägnade hon sig åt familjen för att kompensera sin frånvaro tidigare under julen. Att hon inte fick information under annandagen berodde enligt Freivalds på att UD inte hade kapacitet att hantera en katastrof av den dimensionen som flodvågen innebar. Det uppstod förvirring och kaos. Hon upplevde inte att hon behövde söka sin egen information på annandagen. Och cheferna på berörda avdelningar var inte på plats för att analysera, göra strategiska reflektioner och i förlängningen kanske ta kontakt med ministern. Från och med måndagen var utrikesministern närvarande hela tiden och ägnade all sin tid åt att hantera flodvågskatastrofen. Vad hon förebrår sig är att hon inte i tillräcklig omfattning sett till att UDs medarbetare fått träning i att hantera stora kriser. Hon beklagar också att insikten i vad som pågick kom stegvis och att de inte på UD låg steget före. Ja, nu är det en kort paus i konstitutionsutskottet innan det blir dags för utfrågningen av statsminister Göran Persson. 10:00 kommer han för att redogöra vad han fick veta av sin närmaste man denna annandag 2004. Vi gör en paus till 10:00.
Ja, det är dags för det sista, den sista utfrågningen i granskningen av regeringens hantering av flodvågskatastrofen. Turen har kommit till statsminister Göran Persson att frågas ut av konstitutionsutskottet. Frågan gäller alltså regeringens hantering av flodvågskatastrofen. Vad visste statsministern om katastrofens omfattning under annandagen? Och vilken är hans förklaring till att regeringskansliet reagerade så långsamt? Statsministern har ännu inte kommit in i andra kammarsalen där utskottsförhören hålls. Men alldeles strax så gör han det, och då är det moderaten Göran Lennmarker som är ordförande i utskottet som inleder utfrågningen. Vi går till utskottet. Så, nu är klockan 10 och väl det, och det innebär att konstitutionsutskottet återupptar sin utfrågning, och denna gång är det statsminister Göran Persson som är den som ska svara i utfrågningen, och som bisittare har han rättschefen Kristina Waje i statsrådsberedningen. Jag tror att statsministern är väl förtrogen med det sätt varpå vi sköter utfrågningarna i KU. Så jag behöver nog inte upprepa de reglerna nu. Som vanligt dock vill jag ge möjligheten för statsministern att kort säga några inledande ord om han så önskar innan vi kör igång med själva utfrågningarna. Varsågod. Nej, den ska lysa den där. Nu. Tack, herr ordförande. Och jag vill den här gången passa på att ta tillfället i anspråk att säga några ord inledningsvis. På annandagsmorgonen 2004 nåddes vi av uppgiften att en jordbävning hade drabbat några av jordens fattigaste länder. En flodvåg följde.
För många i Sverige var då ännu tsunami ett okänt begrepp, så också för mig. Vårt fokus riktades mot akuta biståndsinsatser. Sen kom under den första dagen en lång rad motsägelsefulla uppgifter. Och läget var nog precis så oklart som det står i slutsatsen till det omtalade meddelandet från UNVR. Och jag citerar, det finns inga säkra uppgifter om vad som har hänt svenska turister. Det kan dock inte helt uteslutas att någon råkat illa ut. Först under natten till måndagen börjar bilden klarna. Svenska nationella dimensionen kunde anas. Gradvis växte insikten fram. Detta var en naturkatastrof av oerhörda, ohyggliga mått. Jag förstår att för de svenskar som befann sig mitt i katastrofens centrum, som just mist eller som sökte efter anhöriga, så låter detta obegripligt. Men så var det. Jag är oändligt ledsen att det gjorde smärtan värre för många drabbade. Nu i efterhand är det lätt att se vilken information som var riktig och vilken som var fel under det första dygnet efter katastrofen. Nu är det enkelt att peka på vilka åtgärder som borde ha vidtagits och nu är det tydligt att vi borde ha agerat tidigare. Även om jag vet att det inte lindrar smärtan hos dem som drabbats så är jag den första att beklaga att vi inte då såg det som nu kan tyckas så enkelt att se. För det har jag också bett om ursäkt. Min uppskattning och min uppfattning är att det inte bara är att det inte var ansvarsförhållandena i regeringskansliet som brast. Varje departement ska ha förmågan att inom regeringskansliet samordna en kris inom sitt ansvarsområde. Den som har ansvaret för en fråga under normala förhållanden ska också ansvara för frågan under en kris. UD hanterar frågor som rör svenskars rätt och bästa utlandet. Beskickningen eller konsulatet ska snarast underrätta UD om svenska medborgare råkat illa ut och hålla UD informerat om läget i det aktuella landet. Denna ordning har en bred riksdagsmajoritet ställt sig bakom. Den har i andra sammanhang fungerat väl. Den har prövats vid skilda kriser som Göteborgsbranden, Linato-olyckan, terroristattentaten i New York, London, Madrid, Bali och den fungerade också väl efter stormen Gudrun. Det beror på att det operativa ansvaret har varit tydligt. Det departement som närmast berörs av händelsen i en kris ska också ha det aktiva samordnade ansvaret för att hantera krisen. Som sagts vid tidigare utfrågningar var det i detta fall tydligt att UD var det samordnande departementet. Inga signaler framkom om att UD inte kunde hantera den uppgiften. Efter det att krisen var konstaterad följde statsrådsberedningen utvecklingen noga, bland annat genom statsrådsgrupp och statssekreterargrupp. Därigenom kunde statsrådsberedningen försäkra sig om att UD hade det stöd man önskade och behövde. Tsunamikatastrofen var stor och komplicerad. Frågan är om en annan organisationsstruktur hade klarat uppgiften bättre. Jag tror inte det, men jag kan inte veta säkert. Vad jag vet är att även om insikten kom sent och många fel begicks så gjordes också mycket som var bra. På drygt en vecka hade alla, både skadade och friska, som ville komma hem också kunnat resa tillbaka till Sverige. Personal åkte till Thailand för att förstärka hjälparbetet. Avgörande materiel tillfördes snabbt. I landets kommuner sattes krisgrupper samman. Dessa insatser, utfärda av både frivilliga och anställd personal, är värda ett erkännande. Till sist, flera har under utskottets granskning menat att avsaknaden av en nationell krishanteringsfunktion bidrog till brister i krishanteringen. Att det inte finns ett särskilt krishanteringsorgan i regeringskansliet är ett medvetet ställningstagande av regeringen och av riksdagen. I samband med att riksdagen beslutade att införa den organisationen bestämdes att krishanteringsförmågan i regeringskansliet skulle förbättras. Därför har en rad åtgärder vidtagits. Vi har skaffat säkrare och bättre lokaler. Vi har ordnat regeringskansliets kraftförsörjning, den har säkrats. Vi har en säkrare IT-miljö.
Vi har övat bara under 2003 och 2004 sammanlagt 12 övningar och vi har en bättre teknisk infrastruktur. Dessutom påbörjade 2004 arbetet med att tillskapa den nu beslutade övergripande beredskaps- och analysenheten. Förmågan att hantera kriser har förbättrats påtagligt sedan 2002. Men vi hade inte övat eller planerat för en händelse som tsunamikatastrofen. Katastrofkommissionen konstaterar, jag citerar, att det inte är rimligt att kräva en plan anpassad till så extrema händelser. Jag önskar ändå att vi hade övat och planerat för en sådan händelse. Det hade inte sparat några liv, men det hade kanske kunnat förkorta oron, smärtan, lidandet som så många människor kände under mellandagarna 2004. Därför hoppas jag att KU:s granskning ska kunna utgöra en god grund för att ytterligare stärka den svenska förmågan att hantera kriser. Kanske kan utfrågningarna av betänkandet bli en pusselbit i det svåra arbete vi nu är mitt uppe i. Att lära av misstagen och att förhindra att de sker igen. Tack, herr ordförande. Tack för det. Och då ska vi påbörja utfrågningen. Jag vill dock erinra om att vi har en begränsad tid idag. Det är så att kammaren börjar klockan 12 och utskottet måste därför vara avslutat klockan 12. Och det innebär att det är angeläget, tror jag också, med att man kan ha korta frågor och korta svar så vi får en tydlig dialog. Med detta så inleder vi nu utfrågningen. Det är Göran Magnusson, representerande Socialdemokraterna, som börjar. Varsågod. Ordförande, tack för det. Det framgår av materialet att du tittade på Sky News och CNN på annandagens morgon. Vid vilken tidpunkt var det? Det bör ha varit vid sjusändningen, alltså svensk tid klockan 7. Och det blir en annan tid i Storbritannien. Men där någonstans var jag igång på annandagen. Då finns de sekvenser som utskottet har införskaffat från Sky News. Vi har ännu inte fått något från CNN. CNN stämmer överens, så att säga, med tiden. Ja, man kan bedöma det. Vad fick du för intryck av de bilder som du såg? Ja, först och främst, jag var inte i det läget att jag, så att säga, arbetade. Utan jag följde nyheterna lite med lite distans. Mitt intryck av de bilderna, den nyheten i Sky på morgonen, var att det var en katastrof av det slag vi ibland ser på internationella kanaler. Jordbävningskatastrof, långt bort på andra sidan jordklotet, huvudsak drabbat fattiga länder. Du drog slutsatsen att svenskar var berörda eller kunde vara berörda? Nej, jag drog aldrig den slutsatsen, och nu med facit i hand så är det en av de saker som man klandrar sig själv för att man inte gjorde. Jag borde ha kopplat, tycker man ju. Men det gjorde jag inte vid det tillfället. Lars Danielsson ringde sen dig 7.45 enligt de uppgifter som finns. Ja, det kan stämma. Och då hade du alltså sett bilderna. Och frågan är då, samtalet mera exakt, vad innehöll det just i de avseenden som vi granskar? Ja, jag kommer ihåg att vi hade kontakten, och det ingår alltså i vår rutin att vi har en daglig avstämning när vi inte träffas av typen god morgon, hur är läget? Och då är det ofta så att vi kan konstatera att läget är gott och sen samtalet slut. Men det är en nödvändig avsäkning mellan statsministern och statssekreteraren. Vi hade båda noterat den här katastrofen. Han hade ingen annan information att lämna som förändrade min bild än att det här var en internationell katastrof, i huvudsak riktat mot fattiga länder. Talade ni om att svenskar kunde vara berörda? Nej, det gjorde vi inte. Och det var Danielsson som ringde till dig? Ja, det var det. Undber, som ju är någon enhet... Kanske att jag är lite osäker om jag ringde honom eller han ringde mig, men jag tror att han ringde mig, ska jag säga. Precis, ja. Men det väsentliga är att ni talades vid. Ja, det är ingen formaliserat i detta, utan det sker en sån kontakt. Ja. Ringer inte han så ringer jag, tvärtom. Mm. Jag tänkte gå över till det numera väldigt uppmärksammade informationen från 6.28 från Undber. Står du på Undbers distributionslista? Nej, det gör jag inte.
Har du läst den information numera alltså som sändes ut 6.28? Ja, jag har naturligtvis följt den debatt som har varit sedan förra veckans inflammerade KU-utfrågning. Och har ju då haft anledning att titta på de där papperna ordentligt. Och kan ju då konstatera följande. Det är en serie av berättelser, underrättelseberättelser som kommer ifrån denna enhet i regeringskansliet. Slutar väl någon gång vid 10-tiden med att man säger att det är svårt att bedöma hur läget ser ut. Och hänvisar till UD som har bäst koll på situationen. 6.18 är man ju också så försiktig som jag säger inledningsvis. Det viktiga är att säga att hela materialet i början är ju referat av vad UD vet. Och det är UD som citeras. Och det är klart att skulle Lars Danielsson ha läst upp detta för mig, då skulle jag ha sagt till Lars omedelbart att kolla med UD om uppgifterna håller. Och då skulle väl Lars ha ringt till UD i så fall, och då hade UD sagt att vi är i full färd med att försöka att förstå vad det är som har inträffat. Så att jag upplever inte att detta på något sätt är varken sensationellt eller nytt i det här samtalet. Det har ju sagts att omfattningen av krisen stod klar när man läste telegrammet 6.28 och att svenska regeringen hade en av de mest perfekta bilderna av situationen. Delar du den uppfattningen? Jag vet inte vilken bild andra regeringar hade. Det törs jag inte gå in på. Annat än de nordiska som jag har tittat på. Och där kan jag ju se att det är i stort sett samma statssträcka där som det är hos oss. Hela den där dagen karaktäriseras av motsägelsefylld information. Och ena stunden information från resebolagen som ju också rimligen borde veta, precis som vår ambassad på plats, att läget är under kontroll. Rätt många uppseendeväckande inslag. De stoppar ju också sina flygningar till Thailand ganska sent under annandagen. Det drog information åt ett visst håll. Så annandagen är fylld av motsägelsefull information. Och sen när man följer det här så ser man ju att någon gång på eftermiddagen så upphör egentligen allting. Då blir det väldigt lugnt. Och det beror ju på tidsskillnaden naturligtvis. Då är det en kväll och natt som lägrar sig där borta över katastrofplatsen. Och sen någon gång på morgontimmarna här, den 27, så slår det igenom för att då kommer dagsljuset tillbaka. Och då är folk på plats och vår ambassadör, den första som är på plats. Ska jag också säga att vi hade ju den lyckliga omständigheten i den svenska utrikesförvaltningen att vi hade de två bästa som sysslade med den här frågan. Vi hade den som var chef för den konsulära enheten, Jan Axel Nordlander, som just hade kommit hem från Thailand. Hade varit ambassadör i Thailand i 4 år. Och den som hade varit chef för det konsulära, Jonas Havström, på plats i Thailand. Och om inte de kunde få ett grepp om hur det såg ut på marken, så tror jag heller ingen annan var förmögen att göra det. Så att i den meningen hade vi ju tillgång till bästa expertis. Enligt din uppfattning, när man tittat på materialet i efterhand så här, när framför ambassaden i Thailand, eller i Bangkok ska den vara formellt, när framför de konkreta krav på så här, räddningsinsatser eller sjukvårdsinsatser från Sverige till Thailand för att klara svenskar? Min bild är att det sker under måndagen. Det har funnits lite olika uppgifter där, men min bild är att det är under måndagen. Och då också diskussion om förstärkning av ambassaden. Lite grann om krisorganisationen eller beredskapsorganisationen. 2002 års riksdagsbeslut figurerar ju ofta i diskussionerna här. Och om hur stämmer alltså regeringens krisberedskap med de åtaganden som riksdagsbeslutet innebar, eller ålägganden och åtaganden som regeringen har. Hur anser du att det stämmer, eller rätt som sagt stämde vid tidpunkten för krisen? För det är det som är det intressanta ur KU:s synpunkt. Ja, och hur vi har förvaltat riksdagsbeslutet. Och riksdagsbeslutet var ju först ett vägval mellan den modell som föreslogs i en utredning där man skulle ha ett särskilt organ som ju
i händelse av en stor kris skulle gå in och praktiken ta över regeringens funktion. Vi ansåg det konstitutionellt olämpligt att avvisa den modellen med stöd av mycket tunga remissinstanser. Väl det var gjort så var det andra inslag i den utredning som var utomordentligt värdefulla och som vi kunde bygga vidare på. Det var ett bra utredningsarbete. Och mot den bakgrunden gjordes en arbetsplan som omfattade både fysiska frågor, typ kraftförsörjning, IT-säkerhet, lokalförsörjning, informationssystem, över till övningsverksamhet. Utreddes, planerades, redovisades. Där fanns också diskussionen om analys och informationsenheten, den som nu är inrättad, som vi också började på att bereda. Så att jag upplever att vi genomförde det riksdagsbeslutet i enlighet med riksdagens intentioner. Och har hanterat det på ett seriöst sätt. Samtidigt som vi, jag tror att Gunnar Holmgren som sa det i en tidig utfrågning, ska veta att det är en process det här också. Det är ju inte bara att, så att säga, med ett beslut så ställer man om en hel organisation, utan med ett beslut får man en ny inriktning och sen börjar beslutet att verkställas i alla dess delar. Och det upplever jag att vi har gjort. Kan kanske riktas kritik på någon punkt, det är möjligt, men mitt huvudsakliga intryck är att detta har följt riksdagsbeslutet. Du säger att det finns konstitutionella invändningar mot ett centralt placerat operativt krishanteringsorgan. Du vill utveckla de konstitutionella invändningarna. Det kan ha speciellt intresse för konstitutionsutskottet. Det var ju ganska enkelt så att det skulle vara en enhet inom regeringskansliet som i händelse av en särskilt stark kris i praktiken tog över regeringens beslutanderätt. Det är inte i linje med vår tradition, utan vi har diskuterat tvärtom. I händelser av stora kriser så är det väl oerhört viktigt att den organisation som finns kan sina kontaktvägar, kan sina resurser, att den organisationen sätts i fullt arbete och tar ansvaret också vid djup kris. Och att då regeringen skulle föra oss sidan tycker vi är oegentligt. Så vi avvisar den med starkt stöd av tunga remissinstanser som jag tror Göta hovrätt, Tullverket, Riksrevisionsverket. Det var väldigt många som sa att det där duger inte som grund för en proposition. Och vi redovisar också det här för riksdagen. Och det är mycket viktigt att säga. Vi går ju inte till riksdagen med hur vi organiserar regeringskansliet. Det är vårt eget ansvarsområde. Här gjorde vi ett undantag. Vi gick till riksdagen och redovisade så här tänker vi organisera regeringskansliet i krishanteringsfrågor. Och riksdagen ställde sig bakom det med bred majoritet. Det fanns Centerpartiet, det fanns Miljöpartiet, det fanns Vänsterpartiet och Socialdemokraterna. Krishanteringen bygger ju på ansvarsprincipen som innebär att den enhet eller det departement som har ansvaret i fredstid för en fråga eller ja, i fredstid också ska ha det i kristid. Dina erfarenheter ifrån den här krisen, leder de i någon annan riktning till en mera centraliserande funktion? Nej, det gör det inte i den grundläggande hållningen. Och det ska vi också komma ihåg att den utredning jag nämnde ju också ville behålla så att säga, den ingången i krishanteringen, nämligen ansvarsprincipen. Så att det fanns ett motsägelsefullt inslag där. Nej, det finns ingen anledning att ompröva den grundläggande organisationsidén. Däremot finns det ju självklart anledning att titta på hur den har fungerat. Den kan arbeta bättre, effektivare, vara rationellare, självklart. Men jag tror att lösningen ligger i att vi skulle införa ett nytt centralt krisorgan. Det tror jag inte på. Finns det någon skillnad, eller kan man tänka sig göra en skillnad i bedömning om det är en inrikes eller nationell, ja, inrikeskris eller en internationell placerad kris med de erfarenheter som du har utav tsunamin? Det är en fråga värd att reflektera över, men jag har ju ganska stor erfarenhet av kriser. Jag har ju varit statsminister under lång tid och det har hänt förfärliga saker under de här åren. Och allt ifrån jag var inte statsminister när Estonia gick under, men jag har ju fått leva med den katastrofen under hela min statsministertid. Vi hade Linato-lyckan
Vi hade den stora som var väldigt påtaglig svensk med många svenska döda. Vi hade September 11, vi hade Bali, vi hade Londons tunnelbana, vi hade Madrid. Vi har haft Göteborgsbranden. Vi har haft stormen Gudrun. Jag har också upplevt det smärtsamma att se min utrikesminister mördas. Det är också en kris av nationellt format. Vid alla de tillfällen har den organisation vi har haft för regeringskansliet fungerat väl. Det är klart att man kan kritisera också enskildheter där. Inte minst den gigantiska katastrofen med Estonia. Men att se en skillnad mellan utrikes och inrikes blir med facit i hand i det här avseendet inte meningsfullt. Utan det är ett ledande departement som plockas ut kopplat till den katastrof som har skett och som naturligt kan leda insatsen för att hantera krisen. UD är naturligtvis extra arbetsbelastat därför att många av de här kriserna sker utomlands. Men inte alla. Branden i Göteborg skedde i Sverige. Stormen Gudrun inträffade i Sverige. Och Anna Lind mördades på öppen gata i vårt land. Så att principen för hur vi hanterar katastrofer är inte avhängigt av om det är utomlands eller i Sverige. Det är min uppfattning. Det har ju med rätta sagts att effekterna av flodvågen blev en stor nationell kris. Och nationell kris brukar ju också leda till samling. Min fråga är egentligen då, tog någon av partiledarna kontakt med dig under söndagen, måndagen, tisdagen för att diskutera vilka insatser som kunde göras från svensk sida? Nej. Däremot tog vi och kallade ihop partiledarna där någon gång i första veckan. Jag kommer inte ihåg exakt vilken dag det var, men vi hade ingen kontakt in så vitt jag kan erinra mig. Det skulle jag nog ha kommit ihåg. Ja, tack. Tack för det. Då var det jag själv som företrädare. Är den på? Så. Då var det jag själv som företrädare för Moderaterna. Låt mig först ställa då den kontrollfrågan. Det var alltså så att statssekreterare Lars Danielsson informerade inte statsministern om att ett område med 20 000 svenskar var berört av tsunamin. Det var så jag uppfattade statsministerns svar. Ja, och det är möjligt att den gode Lars Danielsson hade i bakhuvudet att jag borde själv begripa detta. Det kan ju vara så också. Jag har ingen anledning att jaga honom för den sakens skull. Ska jag veta att jag hade just varit i Thailand själv och träffat den thailändska regeringen på plats. Jag hade ju tagit emot Thaksin också i Stockholm. Jag hade ett frekvent umgänge med Thaksin under detta år, alltså Thailands premiärminister. Så Lars Danielsson kan ju mycket väl hävda att det borde du ha förstått själv. Så att, men det fanns inte i vårt samtal. Och jag tror heller inte att Lars gjorde den kopplingen. Nej, men det är snarast i så fall, snarast så att säga, i efterhand. Det är klart att jag borde ha begripit det i efterhand. Men det var inte den attityden vi hade då på morgonen den 26 december. Och jag har aldrig dolt. Men statsministerns statssekreterare ska väl ändå informera statsministern när man får ett sån här dramatiskt meddelande. Och just precis att det berör svenskar, upp till 20 000 svenskar finns i området. Ja, samtidigt som ju, om jag får den informationen så säger jag till Lars Danielsson att kontakta nu UD och säkra uppgifterna. För det ser man ju när man följer de här telegrammen som ordföranden åberopar. Att de ju under dagen ju byter karaktär i den meningen att de blir allt mer osäkra. Och klockan 10 så säger man ring till UD därför att det är de som vet. Och ringde man till UD då klockan 10 så visst det finns svenskar i området och vi håller på att göra allt vad vi kan för att ta reda på vad som har hänt dem. Och vi hade de bästa medarbetarna som sysslade med detta. Så att jag tror inte att det förändrar något i sak. Det var också den tidigaste informationen som kanske regeringskansliet hade. Ja, det fanns ett TT-telegram tror jag 5.43 när jag nu har läst på i, efteråt. Så att det, var... det fanns därutöver en tydlig information både Lå... med det här vad heter det, larmrapporten men också inom UD. Men statssekreteraren sa ju för en vecka sedan att han informerade statsministern. Jag menar, det kan väl ändå inte vara riktigt att en statssekreterare då inför KU ska säga att han informerade
statsministern om innehållet i den här larmrapporten och sen inte har gjort det mycket centralt och väsentligt avseende? Jag skulle naturligtvis inte ha gått hit och satt mig idag om jag inte hade läst på den utfrågning som ni hade med Lars Danielsson den förra veckan. Och läser man vidare den så framgår det att han säger också tydligt att den här dimensionen tog han inte upp med mig. Och det är sant, så var det. Ja, han sa ju att han hade innehållit den som jag redovisade för statsministern. Det var ju inte så många punkter så att det var ju inte så stor anledning att glömma bort en sådan central punkt. Läs vidare din egen utfrågning och du ser själv att han på den här punkten lämnade beskedet att han lämnade ingen information till mig. Och det är den riktiga bilden, så var det. Ja, vi har ju fått ett tydligt besked från statsministern nu att någon sådant besked gavs inte. Nej. Men det hade väl varit särskilt viktigt med tanke på att statsministern har ju under hela den här tiden hävdat att just avsaknad av information om att svenskar kunde vara berörda ledde till att insatsen kom igång så sent. Ja, om man då tror att det är statsministern som leder det operativa arbetet. Men du ska ju veta, eller ni ska veta, som följer den här utfrågningen, att den information som det här handlar om, det var ju UDs information. Och det var ju detta man just då höll på med på UD för att klarlägga vad det fanns för sanningshalt och realism i det hela. Och till det hade vi den bästa personalen. Så att jag tror inte att om jag hade lyft på telefonluren och ringt till utrikesdepartementet och frågat eller bett Lars Danielsson göra det, att det på något sätt hade ändrat processens gång. De var igång med detta. Och följer man sedan nyhetsflödet under hela denna annan dag så ser man ju hur det kastar fram och tillbaka. Och klockan 10 säger just den tjänsteman som åberopats att nej, jag törs inte säga mer nu. Fråga UD, de vet bäst. Och så men, var det. Men det som inträffar med katastrofrapporten, det är ju då att den information som fanns i första linjen i UD och även annan information, den finns nu hos den politiska ledningen. Det är ju inte UD längre som bara har information, utan det är den politiska ledningen i regeringen och i regeringskansliet som har fått informationen och som ska ha att ta till sig den. Jo, men så som kriser hanteras, herr ordförande, i vår organisation, så är det ju då så att det är UD som ska säkra att denna information är korrekt. Så även om Lars Danielsson hade den informationen så påverkar det inte arbetet i det ansvariga departementet. De var igång med den uppgiften. De hade själva slagit larm. De skickade ut den här informationen. Den nådde Lars Danielsson uppenbarligen med ett mejl. Han förde inte det vidare till mig, men det förhindrar ju på inget sätt, eller förändrar på inget sätt arbetet inom utrikesdepartementet. De höll ju på med den här saken. Så jag tycker att det har på något sätt kommit till bort. Det har skapats ett intryck av att skulle bara jag har fått reda på detta av Lars Danielsson så skulle minsann alla organisationer ha dragits igång fullt ut. De var igång med de två bästa medarbetarna vi kunde hitta. Jan Axel Nordlander, tidigare ambassadör i Thailand, nu chef för konsulära enheten. Och Jonas Hallström, mångårig betrodd tjänsteman i regeringskansliet, tidigare chef för den konsulära enheten. De visste heller inte. Men vänta nu, statsministern, för att det är statsministern själv som är källa till det här. Förlåt? Det är statsministern själv som är källa till detta och sagt att om statsministern haft informationen så skulle han dragit igång vad det nu står, hela apparaten eller vad det står, hela organisationen omedelbart. Det eller hur är det, vad är det fel att om statsministern haft information om att svenskar hade drabbats så skulle inte hela organisationen ha dragits igång? Är det en fel uppgift? Nej, men ordförande måste ju komma ihåg att innan man gör en sån insats från det ansvariga krisdepartementet så måste man ju också säkra sin information. Och det var ju det man sysslade med. Det var väl en varningssignal som Danielsson fick ifrån från UD och som UD redan sysslade med. Jag ser inte att det på något sätt skulle ha gett mig några extraordinära maktbefogenheter eller underlag för att ta beslut. Verkligen inte. Så det är inte korrekt när statsministern säger då att han skulle ha dragit igång hela organisationen om han haft information om att svenskar var drabbade? Jag tror att det där uttalandet fälls någon gång 5, 6, 7 januari, kan det vara så? Det står rapport 12 januari 2005. 12 januari, ja, just det, precis. Och då är vi inne i en diskussion som ni kanske kommer ihåg som handlade om ett fax som hade kommit fram. Och där allting påstås vara klarlagt i detta fax.
Och det riktades väldigt kritik mot utrikesministern för att hon inte hade vidtagit åtgärder för att detta fax fanns. Och då säger jag att det kan knappast vara utrikesministerns sak att stå och ta emot faxen. Utan får man inte ett underlag och en information så är det också svårt att hantera, handla. Vad betyder att dra igång hela organisationen annan dag i morgon? Ja, det betyder troligen att se till så att man säkrar information och säkrar läget. Vi ska komma ihåg att ambassadören fick ju åka ner själv till Phuket och den här delen av Thailand för att på plats skaffa sig en bild av hur det såg ut. Och han var inte ensam. Jag har gått igenom vad resebyråernas folk har sagt. Väldigt många olika signaler som skickas under annan dagen. Till och med så sent som på måndag förmiddag i Svenska Dagbladet finns ett uttalande av någon som säger att det är under kontrollläget. Så att dra igång allting måste väl rimligen betyda att man försäkrar sig om att saker och ting faktiskt ser ut som man tror att det ser ut. Och det är väl det som det väl gjordes också. Men det är väl precis det som var felet. Eller hur? En krisledning ska ju dra igång allting när man får en varning. För en vanlig människa och en amatör kan det verka som att man ska vänta tills man får en bekräftelse. Men det naturliga här har väl varit att göra de åtgärderna redan på söndagen som sedan kommer att ske betydligt senare, måndag, tisdag. Det är väl där förseningen ligger. Jag kan tycka att man kunde ha kommit igång tidigare med en del insatser, ja, det har jag också sagt. Men att tro att den här interna informationen i UD, som UD själv hanterade, skulle ha blivit underlag för något annat beslut än UDs egen krishantering, det tror jag inte på. Ja, men den var ju alldeles korrekt. Det var en alldeles korrekt information och det var mycket tidig. Återigen, jag har förstått att herr ordföranden så att säga, fäster sig vid detta. Men det fanns också en lång rad andra informationer som lämnades den dagen som var mycket motstridiga. Och det försökte man värdera på UD. Och det är möjligt att man skulle ha sagt att man skulle ha gått på den första informationen. Det är möjligt. Men man gjorde bedömningen att detta måste säkras som information. Men poängen är väl att det också var helt andra åtgärder som inte UD disponerade över. Sjukvårdsinsatser skulle ha skickats iväg. Idag säger man att det skulle ha skett inom 6 eller 12 timmar i den definition man idag har sagt. Man ska skicka iväg sjukvårdsteam vid en sån här varning. Räddningsverket borde ha gått iväg väsentligt tidigare. Det är väl här poängen är att det måste ju ha varit en helt annan ansvar för krishanteringen än att den var begränsad till UDs konsulära organisation. För det var ju fel. Det var ju en felbedömning. Nej, hade vi gått in där från andra departement och tagit över UDs krishantering, det hade också varit fel. UD arbetade med uppgiften. De gjorde sina bedömningar. Efteråt kan det visa sig att en och annan bedömning inte var tillräckligt god. Men att ta ifrån nu det krisansvaret i det läget hade varit att skapa en väldig osäkerhet. Och det naturliga var att statsrådsberedningen har tagit över, som ju har en ledande funktion när det gäller många departement. Det hade inte varit naturliga. Och det hade varit någonting alldeles extraordinärt att baserat på information från UD på morgonen, som UD själv nu arbetar med, ta ifrån UD det ansvaret. Det hade varit extraordinärt och i strid med det regelverk vi har. Det var aldrig aktuellt. Men det hade nog varit bättre. Det är ordförandens slutsats. Och nu är vi inne på sånt som egentligen är viktigt för ett konstitutionsutskott att granska. Nämligen detta att om det nu är så att man inte tycker att det fungerar tillräckligt väl, ska man då bryta med regelverk, beslut och organisationer. Vi har en sån diskussion exempelvis vad gäller sjukvård utomlands som ju inte följde regelverket som gjordes. Hade varit stor förvirring som hade skapats om statsrådsberedningen hade gått in och tagit över ansvaret. Det var aldrig aktuellt. När statsministern såg på Sky News, det talas om, där sa sig 10 meter höga vågor. 3 meter högre än i larmrapport över de thailändska stränderna. Det är ju en våg som är så hög så den når väl upp till statsministerns kontor, kanske i Rosenbad. Drog inte statsministern ändå slutsatsen att det här kunde vara en oerhört allvarlig kris? Jag kan säga återigen, precis som jag sa förut, hade jag skärpt, lyssnat på nyhetsinslaget och analyserat alla dess delar, så hade jag naturligtvis blivit utomordentligt orolig. Självklart.
Men jag gjorde inte den reflektionen vid det tillfället och jag har heller aldrig dolt att det var på det viset. Tack för det. Då går ordet vidare till Allan Widman som representerar Folkpartiet. Varsågod. Ja, tack, herr ordförande. För kommissionen så nämner statsministern att sammanställning och analys av information under krisen inte fungerade tillfredsställande. Och min fråga är, vem var det i regeringskansliet som annandagen 2004 hade uppgiften att sammanställa och analysera information på ett övergripande plan? Det var naturligtvis det departement som ledde krishanteringen. Är det statsministerns uppfattning att den konsulära avdelningen som så vitt jag förstår vid den här tidpunkten på annandagen bestod av ett mycket begränsat antal personer, någon handfull, som ju hela tiden låg vid telefonerna dessutom, att de skulle gått åt sidan och lagt ner den verksamheten och gjort en bedömning av, sammanställt och analyserat den här informationen? Det är väl naturligtvis så att den konsulära enheten hade sitt löpande arbete som de utförde, tycker jag, på ett sätt som också förtjänar respekt. Det har riktats mycket kritik mot den gruppen och mot de som ledde verksamheten. Det kan finnas skäl för kritik, men det var också en storartad arbetsinsats som genomfördes under svåra förhållanden under de där dagarna. Det vill jag säga att det ska vara ett erkännande för. Sen är det naturligtvis så att UD som departement inte enbart består av en konsulär enhet, utan här har vi också utlandsmyndigheterna. Och det kanske allra viktigaste här var ju att på plats i Thailand bilda sin uppfattning om hur det såg ut. Och därför tog ju Hafström det här beslutet att resa ner till området. Det har ju också diskuterats om det var rätt eller fel. Det var ett djärvt beslut i det läget. Jag tror att han gjorde rätt. Och det är klart att där kunde man naturligtvis också ha fått fram mer information, men det var på UD det låg. Nu säger statsministern att konsulärationen hade sitt arbete, och min fråga var så att säga, vem var det då som skulle göra det? Då för statsministern ett resonemang om att det kanske var ambassadören Hafström som skulle sammanställa och tolka information och dessutom pressa ut denna information i regeringskansliet. Och det menar väl inte statsministern? Nej, jag menar att redan klockan 5-6 på morgonen så var ju UD ute och berättade om att det var en situation som var av allvarligt slag. Och sen gäller det att säkra den informationen. Och det var ju inte Hafströms och ambassadens sak att trycka ut i regeringskansliet, för det har ju de andra kanalerna naturligtvis. Det finns en expeditionschef och det finns en kabinettssekreterare och så småningom ett statsråd. Så ser ju linjen ut. Det blev ju så efter tsunamin att det kom att lämnas ett förslag om att inrätta en krisenhet eller en larm- och beredskapsenhet som ska finnas på statsrådsberedningen. Men redan den 14 mars 2002 så i den proposition som statsministern själv nyss nämnde så lovar regeringen att, citat, särskilt förbättra regeringskansliets förmåga att sammanställa och analysera information. Och ändå så dröjer det då nästan 3 år innan de konkreta förslagen kommer. Det dröjer till efter tsunamin. Jag tror att den där tidsuppgiften har använts förut, de här 3 åren. Jag tror att Lena Björklund har visat på att det var 2 år det handlade om från riksdagsbeslutet och framåt. Det kan ju tyckas vara en lång tid det också, men det är en noggrann analys, en noggrann beredning som görs, och vi tog beslutet den 1 november 2005 om att inrätta den enheten under statsrådsberedningen åtminstone tills vidare. Och i den tidpunkten så hade det ändå gått 3,5 år i alla fall från det att löftet till riksdagen ställdes ut. Och jag vill påminna statsministern om att det står ju i den här propositionen att bland annat informationsberedskapen, den ska förbättras genom ett antal aktiviteter i regeringskansliet under våren 2002. Och nu hänvisar statsministern till att ja, men det kommer ändå ett beslut den 1 november 2005. Varför denna tidsuträkt? Jag helt enkelt därför, herr ordförande. Ja, jag är inte ordförande, men tack. Förlåt? Ja, jag är inte ordförande, men tack ändå. Nej, men man riktar sig alltid en utfrågning till ordföranden, precis som man gör i kammaren till talmannen. Jag ber om ursäkt för min okunnighet. Kanske en konstitutionell fråga som
Men okej. Okay. Herr ordförande, så det är ju på det viset att hela det här arbetet så tog man ju ett omfattande program, en arbetsplan. Och det här var ett inslag i sammanhanget. Det kanske kunde ha gått fortare, men det bereddes väl. Förankrades i myndigheter och i verk. Och nu har vi det på plats. Men återigen, jag tror att vi fick riksdagsbeslutet, brevet, någon gång i slutet på 2002. Så det är 03 och 04 vi har ägnat oss åt detta. Mm. Statsministern undertecknade den här propositionen den 14 mars 2002, där löftet utställdes. Och i den propositionen så nämns också behovet av att särskilt förbättra förmågan till samordning i krissituationer. Och för två dagar sedan så fanns försvarsminister Leni Björklund här i utskottet, och hon fick frågan: hur många övningar har det skett som har inneburit att man övat över departementsgränserna? Alltså hur många samverkansövningar har skett under åren 02, 03 och hela 04? Och på det svarar hon att det var inga sådana övningar. Varför var det inte det? Herr ordförande, det är ju så att om man tränger in i det materialet så ser man att det är en noggrant upplagd plan över hur övningarna ska byggas upp. Och det är den stora samverkansövningen över departementsgränser sker en gång per mandatperiod. Vi hade en 96, vi hade en 01 och nu hade vi en 05. Den rytmen finns fastlagd och den finns presenterad och noggrant utredd. Och sen under där så övar departementen med sina myndigheter. Och så övar också departementen inom sig i olika typer av seminarier. Jag sa inledningsvis att under 03-04 så var det 13 övningar i regeringskansliet. Det är en stor verksamhet. Allt ifrån att man övar vad som händer när det brinner på museet i Vadstena slott, över till vad som ska ske vid en stor kärnkraftsolycka eller ett haveri i Stockholms tunnelbana. Allt det där går vi igenom. Och den stora ledningsövningen som ledamoten, herr ordförande, talar om är ju av det slaget att den sker en gång per mandatperiod. Fastlagt i Lena Jönssons utredning. Mm. Men när regeringen särskilt trycker på det här att samordningen ska förbättras och man gör detta tidigt 2002, upplever statsministern ändå inte att det är ett misslyckande att när den stora katastrofen kommer så har det inte skett någon övning mellan departementen? Nej, det är fel att uttrycka det så. Den här stora övningen som ledamoten talar om, herr ordförande, är ju det slaget att den sker en gång per mandatperiod. Det är klart att vi kan ha lagt något år tidigare. Men det följde cykeln. 96 hette den väl Cicero, om inte jag missminner mig. 01 tror jag vi kallade den för Doris. Och nu heter den Erik, de här övningarna. Och de ligger en gång per mandatperiod. Men vi har skärpt övningarna på departementen gentemot myndigheter och inom departementen. Och jag har själv deltagit i några av de här, och det är mycket meningsfulla överläggningar. Ändå passa på att påminna statsministern vad som står i den proposition som han undertecknade. Hittills har övningar med regeringskansliet förekommit i princip en gång per mandatperiod. I det nya övningssystemet blev det fråga om en betydligt utökad övningsfrekvens. Hade då inte riksdagen mot bakgrund av detta anledning att förvänta sig att samverkansövningar skulle uppträda något tidigare än efter 3,5 år? Det som sen skedde efter riksdagsbeslutet var att vi gav ett uppdrag till generaldirektören Lena Jönsson att gå igenom hela övningsverksamheten. Och det gjorde hon och den presenterades. Och det var en lång serie övningar där man började med att öva det som rörde relationen myndighet-departement. Och sen så utmynnade det i den stora samverkansövningen ERIC 2005. Jag kan inte se att det vi skriver i propositionen på något sätt motsägs av den mycket ökade övningsverksamhet vi har i regeringskansliet. Mm. Statsministern säger något tidigare här under utfrågningen att jag har varit statsminister under lång tid och hanterat många kriser. Finns det en risk för att en väldigt lång erfarenhet och hanterandet av många kriser skapar, så att säga, en väldigt självtillit i de här sammanhangen? Man ska alltid pröva en sån fråga och en sån dimension noga.
Jag tror att det är så att när det gäller den här typen av verksamhet så är erfarenhet inget dåligt bagage att bära med sig. Det vill jag säga. Sen är det ju på det viset att det vi upplevde annan dagen 2004, det är väldigt svårt att se att man skulle ens ha kommit på tanken att öva en sån situation. Därför att katastrofen var till sin karaktär av ett sånt enormt slag att jag tror inte att någon ansvarig för övningsverksamheten skulle ha sagt att det är det här ni ska öva. Vi har hållit oss till katastrofer av annat slag. Kärnkraftshaverier, tunnelbaneolyckor, Amtrax, massinvandring från grannländer och sådant. Det har varit elände nog att skala upp det till den här dimensionen. Jag tror inte att någon hade tänkt sig den tanken, ska jag ärligt säga. Och det säger också katastrofkommissionen att det är inte rimligt att begära att man ska ha en beredskap för en sån här situation. Det tycks råda enighet numera mellan alla olika inblandade att regeringskansliet när tsunamin inträffade reagerade mycket sent. Vi vet att information fanns, men det var ingen som tycktes på ett tidigt stadium dra de rätta slutsatserna. Och jag vill då fråga statsministern, eftersom åtminstone min tid är utmätt. Jag utgår från att han har hållit sig väl underrättad med vad som har sagts under de här förhören och också att han har tagit del av kommissionens slutsatser. Kan statsministern se någon enskild medarbetare i regeringskansliet som har brutit på sina instruktioner, inte skött sina åligganden när det gäller så att säga vår förmåga att reagera på den här katastrofen? Det som vi menar har haft en avgörande betydelse för att vi kom sent ur startblocken. Det finns säkert mycket mänskligt tillkortakommande också i regeringskansliet. Och det finns säkert de som inte var förberedda på den här situationen. Men att sitta inför KU och säga att medarbetaren X eller medarbetaren Y, hon har inte mitt förtroende därför att hon gjorde inte vad hon skulle göra denna morgon. Det är mig fjärran. Jag har ansvaret för dessa medarbetare. De är mina medarbetare och jag tänker inte hänga ut dem på så sätt. Mm. Men om man inte kan peka ut någon sådan enskild medarbetare som har gjort fel och resultatet ändå blir icke godkänt, vad innebär det för ansvarsförhållanden enligt statsministern? Var hamnar ansvaret i en sån situation? Ja, jag tror att ansvarsfrågan är väldigt tydlig i det här sammanhanget och den är utredd av inte minst den utfrågade som satt i stolen före mig. Laila Freivalds gjorde väldigt klart hur hon såg på det här. Hon har ansvaret för UDs hantering. UD var den institution som hade att hantera krisen. Och sen är det naturligtvis så att sen hade hon inte den informationen som gjorde att hon var operativ. Det var andra som var. Jag har ansvaret för hela regeringskansliet. Jag har aldrig rått någon tvekan på den punkten. Jag är beredd att bära det ansvaret. Men jag är inte operativt ansvarig, utan för att ta det ansvaret som jag har, för att ta det ansvaret som Laila Freivalds har, så har vi en ordning i regeringskansliet där arbetsuppgifter omedelbart delegeras neråt i organisationen så långt ut som möjligt enligt med den närhetsprincip som också gäller för krishanteringen. Och det är klart att där finns det också ett ansvar att utkräva. Men det övergripande ansvaret har alltid jag. Är det statsministerns uppfattning att när de uppgifterna delegeras nedåt så följer också ansvaret med? Ansvar och skyldighet följs alltid åt, naturligtvis. Självklart. Det vore mycket märkligt att delegera en arbetsuppgift men sen säga att ansvar slipper du. Men du ska lika fullt ta arbetsuppgiften. Det går inte. Tack för det. Och så går vi vidare i listan och nu är det Ingvar Svensson som representerar Kristdemokraterna. Varsågod. Tack, ordförande. När vi kan reda ut den här frågan om att statsministern säger till katastrofkommissionen att han var ledig på annan dagen. Var han ledig? Det är så här att jag har den oerhörda förmånen att i en mening alltid
vara i tjänst. Jag är också människa och måste då naturligtvis organisera mitt arbete på ett sådant sätt att jag vissa tider drar mig tillbaka. Är nåbar, är spelbar om jag uttrycker mig så, men inte ständigt med näsan i propositioner och följande nyhetssändningar. Så en statsminister är alltid i tjänst, men behöver för den skulle inte alltid arbeta hårt. Nej, precis. Det var bra att vi redde ut det där. Det finns nämligen missuppfattningar på den punkten. Nu framstår det ju av uppgifterna här från statsministern att han eller du inte på morgonen var medveten om att det var en kris. Var det så? Ja, jag har aldrig dolt att jag uppfattade det här som en, snarast en fråga att bistå mycket sårbara länder i Sydostasien som har drabbats av en jordbävning. Det var min uppfattning av det här. Men det styrde också, herr ordförande, regeringskansliets arbete den första dagen. Det var biståndsfrågan som stod i centrum. Ja, just det. Men 7.45, fick du informationen om att det var en biståndsfråga då? Ja, det var vår gemensamma bild att det här var en katastrof som var av det slaget. Men jag gjorde ingen som helst koppling till någon svenska intresse. Men Lars Danielsson fick ju inte någon information om att det här var en biståndsfråga förrän vid 11-tiden. Men statsministern visste redan 7.45 att det var en biståndsfråga. Ja, om man nu med biståndsfråga menar ett beslut om att skicka bistånd. Men jag menar med biståndsfråga en katastrof som har drabbat länder i en del av världen som befolkas av de mest utsatta och fattiga människorna. De behöver ha vår hjälp. Mm. Och så uppfattar jag det hela. Och det slutar naturligtvis att det är bistånd. Och vi skickar ju också, tror jag redan på söndagen, väl ett team till Sri Lanka från Räddningsverket, om inte jag missminner mig. När fick statsministern definitivt besked om att det var en svensk biståndsfråga? Om ledamoten menar, herr ordförande, att det är så att säga, med den frågan att det så att säga, skulle vara stora svenska intressen i form av att många svenskar var drabbade, när jag förstod det. Nej, det var inte den frågan, utan när det var en svensk biståndsfråga, det var ju Sri Lanka som var på tapeten. Ja. När klargjordes detta för statsministern? Det kan jag inte erinra mig nu, men det sker ganska tidigt. Jag tror att det är första dagen. Lars Danielssons uppgift är ju vad man skulle kunna kalla för flytande materia. Han påstår, tror jag, att han ringde dig 3 gånger under dagen eller att ni samtalades vid 3 gånger under dagen. Fick du någon uppfattning? Förlåt, herr ordförande, men jag hör inte vad du frågaren säger. Prata lite saktare. Jaha, ursäkta. Mm. Jo, Lars Danielssons uppgifter under den andra dagen är ju vad man kan kalla för flytande materia. Och han ringde dig, tror jag, 2-3 gånger på annan dagen. Har du någon uppfattning varifrån han ringde? Nej, det har jag inte. Han säger inte var han befinner sig. Men när ni pratas vid här på morgonen 7.45 så framgår det av intervjuerna att den här frågan måste vi följa. Men sen så säger du att du slutade titta på nyheten. Vad var innebörden i att du skulle följa den här frågan? Ja, jag tror att det är ganska lätt att förstå, herr ordförande. Nämligen att jag känner mig därmed trygg att statssekreteraren följer vad som sker under dagen. Jag hade det vid det tillfället ingen som helst uppfattning att detta var en speciell svensk dimension. Utan det var en katastrof som har drabbat fattiga människor. I huvudsak i Sri Lanka och Indien, Indonesien. Så att följa frågan var väl ett uttryck som ganska standard i sådana här sammanhang. Använder vi väl ofta när vi pratar med varandra en morgon. Någonting har hänt. Ja, vi följer frågan. Och med det så lät jag mig nöja. Och sen hade jag också någon kontakt med min pressekreterare på förmiddagen omkring att Karin Jämtin skulle gå ut och ta kontakt förmiddag lunchtid. Vad som har frapperat mig under den här utfrågningarna och när vi analyserat materialet är ju informationsspridningsfunktionen i regeringen.
Det verkar ju som om ni fungerar som stuprör, så att säga, departementen för sig. Va? Man sprider inte, översprider inte sin kunskap som man har, om den ens fungerar inom det egna departementet. Och det finns ju väldigt många intressanta frågeställningar att göra. Dels, varför finns det inte en övergripande analysfunktion som analyserar inkommande information och sedan sprider den vidare brett inom regeringskansliet? Varför finns inte en sådan organisation? En sådan organisation finns. Den beslöts den 1 november 2005. Vid det tillfället så hade vi ju fortfarande en beredning av den organisationen. Och det går ju tillbaka till det riksdagsbeslut som ledamoten Widman uppehöll sig vid i sin utfrågning. Mm. Men det fanns alltså inte den 26 december 2004? Nej, vem ser ansvaret för att den inte fanns på plats då? Ja, ytterst är det mitt ansvar naturligtvis. Självklart. Men vi verkställer ett riksdagsbeslut i alla dess delar. Men återigen, det ska inte uppfattas som att det inte finns en krisorganisation i regeringskansliet. Under den här tiden som nu katastrofen med tsunamin hände, så hanterar vi ju samtidigt den gigantiska katastrofen Gudrun, som ju också krävde en insats av regeringskansliet som var utomordentligt stor. Det sker samtidigt, fungerar alldeles utmärkt med den organisation som fanns. Jag tror att det inte är organisationen som sådan och att riksdagsbeslutet inte var verkställt utan fortfarande beredningsfas som gör att diskussionen kring tsunamin är det slag vi har idag. Jag tror att det är, så att säga, omfattningen, skalan på katastrofen som mer förklarar den saken. Delar statsministern sjukvårdsministerns uppfattning att det saknas laglig grund för en sjukvårdsinsats utomlands? Ja, så jag lever ju i min gamla kommunala värld, herr ordförande, som ju säger att ett landsting ska bara syssla med det som rör landstingets egen verksamhet. Och det är ju så organiserat i Sverige, lokalitetsprincipen i lagstiftningen, så organiserat i Sverige att sjukvården bedrivs av landsting. Så staten förfogar ju inte över sjukvårdsresurser på så sätt. Så i den meningen har hon ju rätt. Vi har dock i andra sammanhang skickat svensk sjukvårdsexpertis utomlands, men aldrig för att bistå svenskar, så vi har inte varit i militära operationer eller i stora biståndsinsatser. Så att jag kan mycket väl förstå hur hon resonerar. Mm. Du förstår hon resonerar, men det är i grunden en felaktig uppgift. Om regeringen har resurser till förfogande så är det ingen lagstiftning som hindrar att regeringen sätter in sjukvårdsinsats utomlands. Eller hur? Jag tror att hon helt enkelt i sitt svar har utgått ifrån den kompetensfördelning som finns, att sjukvård bedrivs av landstingen. Mm. Och att landstingen kan inte skicka folk utomlands. Så att jag kan förstå hur de resonerar. Jag inte, så att säga, i den delen har jag inte läst igenom hela lagstiftningen och förarbetena. Regeringsformen 1.6 kan statsministern. Ja, det kan en del om det, men inte lika mycket som ledamoten naturligtvis. Men jag tror inte att det där är poängen i sammanhanget. Nej. Utan poängen i sammanhanget, vilket utskottet också kan ta till sig tycker jag, det är att vi aldrig någonsin tidigare skickat svensk sjukvårdspersonal utomlands för att biträda svenskar. Utan när vi skickar folk utomlands så är det för att biträda i katastrofsituationer där andra har drabbats. Och där öppnar ju naturligtvis en stor principiell fråga. Hur långt sträcker sig detta ansvar? Och var går gränserna för detta? Var ska svensk sjukvård vara på plats? Och vilka är det i så fall som innan svensk sjukvård träder in ska ta den första stöten? Vad har försäkringsbolagen för ansvar exempelvis? Det är en väldigt stor och viktig principiell fråga. En gång avdömd, Ingvar Svensson, av en borgerlig regering 1991-1994. Så att det är inte partipolitik i det här, utan det är en mycket svår avvägning. Jag har ingen som helst anledning att kritisera Ylva Johansson. 2002 så fick ju regeringen faktiskt på eget initiativ en fullmakt eller bemyndigande av riksdagen att kunna använda katastrofmedicinska insatser. Nu hävdade Ylva Johansson här att det kunde inte användas för insatser utomlands. Vilket lagligt stöd har hon för att det inte skulle kunna användas utomlands? Och varför har regeringen inte använt sig av den här möjligheten att utnyttja den här fullmakten?
Ja, herr ordförande, jag har ingen anledning eller ens kunskap att överpröva statsrådet Johansson vad gäller hennes tolkning av de lagar som gäller sjukvårdsområdet. Där får utskottet själv göra sin bedömning. Jag har ingen annan bedömning att göra än den hon har gjort. Jag står bakom den, utan att för den skull vill jag påstå vara särskilt kunnig. Tack för det. Då går ordet vidare till Mats Einarsson, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, herr ordförande. Jag ska börja med en av statsministerns arbetsuppgifter som möjligen inte i en krissituation upplevs som den allra högst prioriterade, men som har ett särskilt intresse för konstitutionsutskottet eftersom den regleras direkt i regeringsformen. Och det är uppgiften att informera statschefen. Regeringsformen säger då att statschefen hålls av statsministern underrättad om rikets angelägenheter. Av katastrofkommissionens uppteckningar så framgår att hovmarskalk Fischerström bad Lars Danielsson, statssekreteraren, om att statsministern skulle komma till Kungliga slottet på måndagen för att lämna information. Fick besked att det inte var möjligt. Information gavs under veckan då av Danielsson, som är statssekreterare, av statsrådet Nuder, av departementsrådet Edwards, av kabinettssekreterare Dahlgren. Min fråga blir då, varför var det inte möjligt att någon gång under den här veckan uppfylla grundlagens krav på att informationen ska ges av statsministern personligen? Vi har inte tolkat grundlagen på ett sådant sätt att jag personligen ska infinna mig varje gång för att ge information. Det kan också ges av ett annat statsråd eller av någon som jag sätter i mitt ställe. Dessutom var i det här tillfället arbetssituationen sådan att jag var glad för att jag hade den typen av avlastning. Därför att det var ett ohyggligt hårt tryck på mig, inte minst i en offentlig kommunikation. Så att det var aldrig någon tvekan om att den informationsuppgiften kunde fullföljas på så sätt. Jag inser naturligtvis de sakliga skälen för den tolkningen. Vi får väl se om det också låter sig förenas med förarbeten och sånt. Vi har ju tittat på det tidigare. Jag tror att vi har granskat det en gång förut. Konstitutionsutskottet har varit inne på den frågan tidigare. Ja. En annan fråga. Du har för katastrofkommissionen uppgett att du, citat, upplever din chefsroll som att sköta viktiga kommunikationsfrågor, backa upp chefer i din närhet och ge kontinuitet i processen. Hur väl tycker du att du lyckades med detta under det här skedet? Vad hade och borde ha gjorts annorlunda från din sida vad gäller chefsrollen? Det är ju en svår fråga, herr ordförande, som när det handlar om att bedöma sin egen arbetsinsats så är man ju inte särskilt kompetent. Det vill jag säga, det finns ju ett och annat drag av överskattning eller underskattning som kan komma in. Så att jag tycker att det där är en svår fråga att svara på. Men det är klart att man ändå ska försöka. Jag tyckte faktiskt att regeringskansliet gjorde ett väldigt bra jobb från och med måndagen. Vi hade under söndagen en situation som lämnar en del övrigt att önska, som jag har varit inne på. Men när väl denna gigantiska operation dras igång så lyckas vi tillsammans med andra att snabbt ha 200 sjukvårdspersonal på plats i Thailand. Ha kraftigt uppdimensionerat våra konsulära enheter. Ha flugit hem 14 000 personer i luftbro på en vecka. Ha flugit hem i ambulanstransporter. Jag kommer inte ihåg exakta siffror, men jag tror att det är omkring 500 personer. Vi gjorde en insats snabbt i en storleksordning som aldrig tidigare har presterats av ett svenskt regeringskansli. Men startsträckan var för lång. Så att när väl så att säga bilden är klar, när väl arbetet går igång, så kände jag som min givna uppgift att inte bara kommunicera utåt, för det var ett starkt tryck på den saken. Jag
Jag jobbade oavbrutet ifrån den 27 fram till 10 januari över helgerna med ständiga presskonferenser, ständiga informationsmöten, flera stora minneshögtider. Där la jag väldigt mycket av min tid och min kraft, utöver det att jag naturligtvis deltog i de dagliga avstämningarna, där jag försökte att backa upp de chefer vi har i regeringskansliet efter bästa förmåga. Men man ska ju veta att många av dem var väldigt, väldigt hårt trängda och hårt utarbetade. Och några fick man be att nu får du ta någon dag ledigt och vila upp dig så att du kan fortsätta att arbeta sen, för det kommer att fortsätta länge. Så jag, det är klart att jag kunde ha gjort mycket mer jag också och gjort det mycket bättre. Men de som arbetade och arbetade hårt i regeringskansliet gjorde ett bra jobb ifrån den 27 mot bakgrund av arbetsuppgiftens karaktär, det måste jag säga. Du har tidigare i flera sammanhang ganska kraftigt understrukit det övergripande ansvaret som för regeringskansliets insatser och tillkortakommanden som faller på dig som statsminister. Jag kanske uppfattade någon annorlunda nyans i de tidigare svaren här. Men, och detta blir naturligtvis en fråga för oss att slutligen bedöma om hur det förhåller sig. Men det är ändå intressant att höra statsministerns syn på detta. Hur förhåller sig ministrarnas ansvar på sina respektive områden till statsministerns övergripande ansvar? Kan statsråden i något avseende undgå ansvar med hänvisning till statsministerns övergripande ansvar? Det ska väl konstitutionsutskottet bedöma. Jag har dock den uppfattningen att ytterst är jag ansvarig för helheten, för allt. Och jag sa det också när katastrofkommissionen kom, att jag är beredd att ta det ansvaret. Och sen hur man tar ansvaret, ja, det kan man göra på olika sätt, naturligtvis. Jag tror att det mest konstruktiva är att se till så att man rättar till de fel och brister som har gjorts och går vidare. Jag har det yttersta ansvaret. Allt annat är meningslöst att säga. Och sen har ju det ansvaret förts vidare. När det är konstaterat så har ju det förts vidare till nästa nivå, till departementen. Och det förs det vidare i den organisationen längst ut. Och sen brister olika människor i olika avseenden. Men ytterst är det jag som bär ansvaret. Och jag vill inte skapa något annat intryck. Utan jag har sagt detta med stor ödmjukhet, att det är jag som bär ansvaret. Det är också jag som har bett om ursäkt för de tillkortakommanden som regeringskansliet hade under den första dagen. Ska väl undvika någon polemik eller diskussion i de här frågorna. Det är ju som statsministern säger att det blir KOs uppgift att försöka bedöma detta. Men nog måste det väl ändå vara så att vid sidan av det övergripande ansvaret för regeringskansliet som statsministern har i förhållande till riksdagen, nog har väl också de enskilda statsråden ett direkt ansvarsförhållande till riksdagen. Ja, det är ledamotens resonemang. Jag tänker inte på något sätt, herr ordförande, befria utskottet från den diskussionen. Jag har sagt hur jag ser på det. Jag är ansvarig och beredd att ta ansvar. Tack för det. Då går vi vidare. Då är det Kerstin Lundgren, Centerpartiet. Varsågod. Tack, ordförande. I ett PM från den 28 januari 2002 skriver regeringskansliet under Per Nuders namn att största skillnaden jämfört med ett normalläge är att i en kris ställs höga krav på att hålla sig kontinuerligt informerad och kunna tolka en mycket snabb händelseutveckling. Hur hade statsministern säkrat denna förmåga i december 2004? Ja, i första läget är det ju så att för att det ska vara en kris så ska man ju också vara medveten om att det är en kris. Annars är ju resonemanget på något sätt ihåligt. Jag blev medveten om krisens omfattning
tidig morgon den 27 december 2004. Från den stunden är jag naturligtvis själv sökande information och har ett ständigt inflöde av information. Hade inte något sådant under den 26 december. Och när jag nu går igenom, vilket jag har gjort naturligtvis inför den här utfrågningen, det förstår säkert utskottet, går igenom informationsflödet så ser jag att den 26 var det ganska magert. Och så sent som på kvällssändningen i SVT så tror jag att man säger att minst två svenskar har omkommit. Jag har en mycket god organisation för att förse mig med underlag och kunskap. Men det krävs ju också att den är igång och arbetar utifrån utgångspunkten att det pågår en kris. Vilken larmnivå har statsministern angett för att själv få information direkt från Unnberg? Jag har ingen information från Unnberg, utan det har min närmaste medarbetare Lars Danielsson. Och så bör det nog fungera. Så statsministern kommer aldrig vid något tillfälle att få en direkt information från Unnberg? Inte från Unnberg skulle jag tro, utan i så fall kommer det från antingen Försvarsdepartementets ledning, Utrikesdepartementets ledning eller ifrån statsrådsberedningens statssekreterare. Förekommer en ohygglig massa papper som cirkulerar och det är inte alltid möjligt för en statsminister att kvalitetskontrollera all den informationen. Och om man då skulle göra sitt eget arbete beroende av att man själv tar in all information, då tror jag man illa ute. Så Unnberg ska nog inte i det fallet överskattas. På annan dagen så har ni då ett samtal med Lars Danielsson 7.45. Hade ni också ett samtal med Lars Danielsson på juldagen? På? Juldagen. Ja, det behöver jag haft, även om jag inte har ställts inför den frågan förut. Kanske också på julaftonen. Även om man kanske kan hoppa över någon dag, det är möjligt, men vi borde ha haft det, ja. Gav statsministern Lars Danielsson någon riktlinje eller någon signal vid det samtalet? På juldagen? På annandagen? Nej, jag nöjde mig med att han sa att vi följer det här. Och när han säger vi följer det här så är det regeringskansliet naturligtvis. Och Lars Danielsson säger då i sin samtal med katastrofkommissionen och också med oss att han följde media och såg det som en huvuduppgift under annan dagen. Han säger också att han redovisade sina intryck till statsministern vid flera samtal. Drog statsministern vid det läget någon slutsats under annan dagen? Nej, inte som ändrar min grundläggande ursprungliga bedömning. Att detta, men det var flera samtal? Inte som ändrade min ursprungliga bedömning. Så vitt jag vet så var det ytterligare ett samtal som vi hade någon gång under eftermiddagen. De redovisade det, redovisat också för kommissionen. Det finns de uppgifterna där, så det är bara att gå in och hämta. Men jag fick ingen information som var det slaget att det ändrade min bedömning. Statsministern sa tidigare att informationen upphörde under eftermiddagen. Vi har noterat ett hundratal TT-flash under hela annandagen som är redovisade hos oss. Det fanns under hela annandagen ett antal extra sändningar. Bara om man har tillgång till SVTs utbud så kan man ju se att det är extra sändning på extra sändning under hela eftermiddagen. Plus radio och om man går utanför landets gränser och tittar på media så ser man naturligtvis en ännu tydligare bild. Det såg inte statsministern och fick ingen information om. Nej, men jag har ju nu efteråt läst igenom vad extra sändningarna innehöll. Och jag kan ju inte direkt påstå att de extra sändningarna skulle ha förändrat min bild. Men statsministern hade ju en bild av att Thailand var det största landet med 230 000 besök. Här ordförande på ett punkt. Min bild var den att det hade drabbat hårdast i dessa underutvecklade länder. Den svenska dimensionen såg inte jag. Men det stod, tror jag, i de här telegrammen och i de nyhetssändningar som SVT hade att det var minst två svenskar omkomna. Eller man kan inte utesluta att svenskar omkommit. Det var på den nivån. Så jag tror inte att det hade förändrat min bedömning vid det tillfället. Då hade det ändå gått, ska vi veta, när SVT har den sändningen på kvällen. Det har ändå gått nästan ett dygn
i alla fall 20 timmar sedan katastrofen inträffade, säger någonting om hur svårt det var att få fram en korrekt och riktig information. Fanns redan mitt på dagen vid extra sändningar information om eventuellt drabbade svenskar. Men vilken signal gav Lars Danielsson till statsministern när han ringde på måndag morgon? Sitt vardagliga samtal. Ja, då var jag på väg in till regeringskansliet. Och hade jag meddelat Lars att jag skulle åka in till regeringskansliet. Så att, då var han igång och förberedde de sammanträden vi skulle ha. Jag ringer, tror jag, från bilen eller om det är från Harpsund också till Hans Dahlgren vid det tillfället för att höra med honom hur han bedömer läget. Så... Det är så naturligtvis att när vi träffas så börjar vi inte dagarna med att ringa till varandra. Det finns andra arbetsuppgifter då. Så statsministern ringde inte Lars Danielsson för att kontrollera läget då på måndag morgon? Jag var meddelad att jag var på väg in helt enkelt. Och därmed så, han var ju också alerterad vid det tillfället. Då var ju bilden en helt annan. Det växer ju fram här på natten mellan söndagen och måndagen. Så att när dagsljuset kommer tillbaka i Thailand så blir också informationsläget något helt annat. Det ska vi komma ihåg. Fick statsministern då någon information under natten mellan söndag till måndag? Nej, det fick jag inte. Det fick jag inte. Det är ju uppenbart att statsministern såg den tidiga sändningen på Sky News om flodvåg och fått en information åtminstone enligt statssekreterare Danielsson om än han inte var säker på hur orden föll, så att det rörde sig om en 10-20 000 svenskar som skulle kunna vara berörda i området. Och statsministern har ju som sagt haft flera kontakter med Thailand under det gångna året, så statsministern borde ju vara väl förtrogen när han ser bilder och kartor att det är områden som många svenskar vistas i. Det ledde inte till någon, om än man tittar lite försiktigt så här, inte till något intresse av att söka ytterligare egen information under söndagen, under annandagen. Herr ordförande, jag tror att jag har svarat på de här frågorna flera gånger, men jag ska ta det igen. Lars Danielsson tog inte upp den här dimensionen med mig. Och läser man utfrågningen med honom så framgår det också av den. Så småningom i utfrågningen ska vi säga. Så det är förvirrat där ett tag. Men jag hade ingen anledning att förändra min bedömning av min första bedömning. Det är sant, jag känner till Thailand mycket väl. Det är ett land som jag sätter högt. Och en premiärminister som jag har haft ett nära samarbete med. Och det är naturligtvis ingen kunskap som är förborgad för någon att Thailand är en av Sveriges största turistmål. Och jag sa också inledningsvis att nu när man sitter här ett drygt år senare med den kunskap jag nu har med facit i handen så borde jag naturligtvis ha gjort en reflektion, men jag gjorde den inte och har aldrig dolt det. Och om jag då hade gjort den reflektionen, här finns väldigt mycket svenskar, hur ligger det här till? Jag hade varit den naturliga insatsen. Jag hade varit att ringa till UD och fråga, vet ni någonting mer om detta? Då hade UD sagt, vi har de bästa medarbetarna på den här frågan, här hemma och i Thailand. Vi får snart veta. Ring mig så fort ni vet någonting, hade naturligtvis samtalet utspelat sig. Och de fick veta någon gång på måndag morgon, då visste man. Och därför mot den bakgrunden hur statsministern då skulle agera med hänvisning till UDs ansvar så ringde då statsministern på måndag förmiddag till Hans Dahlgren. Senare på eftermiddagen till premiärministern i Thailand. Men under de kommande dagarna också till SAS, till resebyråer för att undersöka deras bild. Och till Tysklands förbundskansler för att diskutera tysk akutsjukvård. Fanns inte de här uppgifterna på UD om UD nu hade ansvaret? Det är möjligt att de kunde ha gjort detta. Men på samma sätt som Laila Freivald reste till Thailand och vart ifrågasatt för att hon gjorde det när hon reste. Men det öppnade väldigt mycket dörrar för de lokala medarbetarna i Thailand, vilket Jonas Hafström har vidimerat. På samma sätt kan det vara när en premiärminister får kontakt från ett annat lands statsminister. Det hjälper till att öppna organisationen på nästa nivå. Och det vore mig främmande att i ett sånt här sammanhang inte använda mitt internationella kontaktnät. Till det här ska läggas, Kerstin Lundgrens ganska omfattande uppräkning, ska läggas också att jag tror att jag talade med Kofi Annan vid tre tillfällen.
Jag hade flera kontakter med Taksin. Jag talade med de nordiska statsministrarna löpande. Och det var ett viktigt inslag i den övergripande roll jag hade, inte minst i kommunikationen med omvärlden. Och jag tror också att det bidrog till att göra UDs arbete lättare, utan att för den skull ta ifrån dem ansvaret. Statsministern var inte i något sammanhang så att han samtalade om detta var utrikesministerns ansvar, eftersom det då rörde frågor i andra länder. Så att det skulle vara utrikesministern som ringde. Vi hörde nyss att hon inte hade ringt något samtal. Nej, och hon satt i spetsen för en organisation som arbetade dygnet runt med krisens akuta utveckling. Och hade naturligtvis annat som hon då prioriterade, och det har jag ingen som helst anledning att ifrågasätta. Jag hade en annan arbetssituation, hade utrymme för dessa samtal, tog dem gärna, och tror jag underlättade för UD att fullfölja sin roll. Kan väl säga också att jag ringde till resebolagen. Men det var inte för att i första hand bara orientera mig om läget. Det var också för att kondolera. Tyckte jag var på sin plats att en regeringschef gjorde. Och att inte där snubbla runt någon slags diskussion om att detta bör någon annan göra. Det här var organisationer som hade unga medarbetare som hade dött. Och som var ohyggligt hårt prövade. De behövde också, tyckte jag, få ett erkännande för det arbete de gjorde. Det var en kondolians lika mycket som ett sätt att orientera mig. Avslutande fråga. Kontakt med, eller att Räddningsverket tog 1,5 dygn innan de kom iväg. Sjukvårdsinsatsen för att bistå svenskar tog 3 dygn. Vi har uppfattat av utfrågningar att det hängde samman delvis med att det inte fanns en färdig ordning för hur den här typen av beslut skulle fattas. Regeringen hade inte, och statsministern hade inte själv någon ambition att lösa ut de oklarheter som rådde mellan departementen i den här delen för att få det hela att gå snabbare. Regeringskansliet fungerar i kris på samma sätt som det gör i vanligt läge. Uppstår en konflikt mellan 2 stycken departement, så löser departementen ut det själva. Vill de inte lösa ut det själva, orkar de inte lösa ut det själva, så lyfts det till statsrådsberedningen och statsministern. Den fråga som Kerstin Lundgren tar upp berör finansieringen av Räddningsverkets insats i Thailand. Den löstes ut mellan UD och försvars på så sätt att de kunde resa. Vi behövde inte gå in i den frågan från statsrådsberedningen. Tack för det. Då går vi vidare. Gustav Fridolin, Miljöpartiet, som är sista frågare i första omgången. Varsågod. Tack, herr ordförande. Statsministern har för oss i utskottet understrukit att det samtal som var med Lars Danielsson 7.45 på annandagens morgon var ett rutinsamtal. Ett sådant samtal som statssekreteraren och statsministern alltid har när de inte träffas under dagen. Det var alltså inte i det här samtalet något som gjorde det upp senare veckan? Alltså, den kontakt vi har, vad jag menar med det är att även om det här inte skulle ha inträffat på andra sidan jordklotet, så hade jag eller Danielsson ringt till den andra för att just säga det här bara. Hur är läget? Fungerar det? Någonting särskilt? Bra. Okej då. Vi hörs imorgon. Så skulle det vara en normal söndag morgon. Men här fanns det här som vi båda hade sett, och det är klart att vi pratade om det. Och att min bild av att detta var en katastrof som drabbade människor, framförallt i tredje världen, den bilden förändrades inte av detta samtal. Det har jag anledning att upprepa. Vi förstår att samtalet i sig inte var att betrakta som en larmklocka till statsministern. Nej. Men samtalets innehåll var alltså inte heller någon larmklocka om en katastrof. Nu med facit i handen och med tanke på vad jag hade så att säga sett för information flimra förbi, så naturligtvis borde vi ha diskuterat, eller jag borde ha tagit upp och frågat hur jag såg att det var i Thailand också. Men det gjorde jag inte. Jag gjorde inte den kopplingen. Och det var senare under dagen. Det växte fram, men inte av den omfattningen att
som vi sen såg på måndagen. Då var ju krisen totalt synlig och gigantisk. Vi har förstått av utfrågningen att den del av det här underbärmejlet som talar om 10 till 20 000 svenskar i det berörda katastrofområdet, den delen tog statssekreteraren inte upp med statsministern i samtalet. Borde han ha gjort det? Det är också en sak som jag har svårt att uttala mig om. Det ska väl ni bedöma. Men för min del, han kanske gjorde den bedömningen när han såg den informationen där det ju står på pappret, UD, kolon, att detta håller de på med. Detta sysslar de med. Och det arbetet bedrivs. Det är möjligt att han gjorde den reflektionen. Och i så fall kan vi förstå hans bedömning. Så det är rimligt att statssekreteraren får ett mejl där det står att i den här fruktansvärda katastrofen så kan det finnas i berört område 10 000-tals svenskar och inte vidarebefordra den senare delen av informationen till statsministern. Å andra sidan bör ju han också ha den insikten eller ha den kunskapen att jag borde ju också ha förstått det. Han kanske utgick från att jag hade sett den dimensionen också. Men vi pratade inte om det. Statsministern är säker på att statssekreteraren läst mejlet. Förlåt? Statsministern är säker på att statssekreteraren har läst mejlet. Ja, varför skulle han inte ha gjort det? Han har ju gett den uppgiften till utskottet. Statsministern har för oss presenterat en hypotes att om innehållet i mejlet hade kommit i sin helhet till statsministern till del så hade det ändå inte ändrat något i skeendet, därför att då hade statssekreterare Danielsson eller statsministern själv ringt till UD och fått information att allting var på gång. Hypotetiska resonemang är som bekant alltid svåra, men skulle det inte vara lika troligt att statssekreteraren när han senare cyklade till statsrådsberedningen gick de där extra 100 meterna till utrikesdepartementet och gick in på utrikesdepartementet för att kontrollera situationen, och då hade mött just de tjänstemän som den här förmiddagen gjorde paralleller till Estonia, talade om att den här katastrofen kunde vara 10-faldiga, 30-faldiga att en Estonia-katastrof, och därmed har insett katastrofens vidd. Är inte det, den hypotesen ungefär lika trolig som den hypotesen statsministern presenterade? Herr ordförande, det vill jag nog bestämt besida. Jag tror aldrig att vi har haft en situation där statsrådsberedningens statssekreterare har infunnit sig på utrikesdepartementet i någon slags arbetsledande funktion. Utan det där är viktigt att man håller isär. Och jag tror att om Lars Danielsson hade gått dit så hade han snarast förorsakat förvirring. Det är min bedömning. Utan detta är UDs ansvar. De jobbar med det. Lars Danielsson får sin information naturligtvis från sin kollega i UD, rimligen Hans Dahlgren. Men märk väl, herr ordförande statsministern, jag kunde inte heller tänka mig att statssekreterare Danielsson skulle gå till UD och ha någon sorts arbetsledande funktion. Men för att informera sig, om han nu befann sig på statsrådsberedningen, så vore det väl inte orimligt att han gick över till UD. Och då hade upptäckt att katastrofens vidd, därför att på UD bland de fåtalet människor som var där under söndagen fanns det ju en ganska klar bild av att det här var en fruktansvärd katastrof. Jag tror också att Lars Danielsson informerade sig om situationen via samtalen med Gunnar Holmgren. Det har väl också redovisats i utskottet. Men att han skulle gå över till UD, det är inte så regeringskansliet arbetar. Utan där är det nog så att infinner sig statsrådsberedningen, statssekreterare på utrikesdepartementet, så tror jag inte så att säga att det skapar klarhet, utan det är bättre i så fall att lyfta på telefonluren och ringa till Hans Dahlgren, eller att Hans Dahlgren ringer till sin kollega mot bakgrund av den utveckling som pågår. Statsministern har också betonat här att de uppgifter som kom under söndagen var motstridiga, oklara. Det finns, om man läser hur regeringskansliet ska hantera en kris, en tydlig princip som framträder i ungefär vilket dokument man än läser, och det är att om man misstänker en katastrof ska man sätta in alla tillgängliga resurser för att sedan backa i den omfattning som det krävs. Om det är oklara uppgifter, men en av de här oklara uppgifterna är att 10 000-tals svenskar finns i ett katastrofdrabbat område, borde inte den här principen ha slagit in? Om det nu är så att man inte är igång med ambassadören på väg ner till plats för att förvissa sig om hur det ser ut. Jag tror att man gjorde den bedömningen att man först ville veta.
och har ingen anledning att kritisera dem för den bedömningen. Men bygger inte den här principen just på att man inte först ska förvissa sig hur någonting ser ut, utan först dra igång verksamheten i det fall att det är så allvarligt som man kan bedöma, för att under tiden förvissa sig om det ser ut och möjligen minska insatsen under resans gång? Det är möjligt att man kan resonera så också, men jag tror att man resonerade på det här sättet, och jag har ingen anledning att där överpröva personalens bedömningar i utrikesdepartementet. De tog det ansvaret, jag tycker att de gjorde det på ett sätt som ändå förtjänar en respekt. Man följde man nog inte den principen. Ett antal uppgifter som inte var motstridiga och motstående varandra, det var ju till stora delar de uppgifter som kom in till utrikesdepartementet via växeln, via mejl från ögonvittnen på plats och människor som var drabbade. Och då har vi kunnat konstatera i flera utfrågningar att det var ett problem att de uppgifterna sen inte vidarebefordras. Är jag fel ute om jag tycker att det verkar lite gammaldags att först ska ambassadören komma på plats och informera sig om läget innan man kan göra något, och att man inte kan lyssna till och analysera den information som kommer från i och för sig inte statsanställda men ändå andra människor på plats? Jag vet inte hur UD hanterade den inkommande informationen och hur den ställdes samman, men det är klart att det är en viktig informationskälla det också, det är självklart. Men att det skulle vara gammalmodigt att skicka en av de mest erfarna vi har i regeringskansliets utrikesförvaltning med stor konsulär erfarenhet, att det skulle vara gammalmodigt att skicka honom för att på plats orientera sig, det tror jag inte var fel. Ambassadören skickades inte, han åkte på eget initiativ. Du har till kommissionen understrukit att du förutsätter att Sverige har en utrikesförvaltning där cheferna är på plats. Kan du utveckla detta i ljuset av vad som hände under annandagen och till viss del också under måndagen? Ja, det är väl ett ganska naturligt uttalande. En stor organisation ska ledas och den har sin givna befälsföring. Och då krävs det att de finns på plats som ska ta ansvaret för detta. Finns de inte på plats ska de ha en ersättare. Och det är också reglerat hur det går till. Jag förutsätter att den ordningen följs. Det finns reglementen för detta. Statsministern har också till kommissionen talat om att han brukar varna sina ministrar för faran i att man inte håller en god kontakt med hela tjänstemannastaben, att man inte bara informerar sig via presssekreterare och statssekreterare. Kan du utveckla detta i ljuset av det som hände under annandagen, måndagen på utrikesdepartementet? Ja, det är ett allmänt resonemang jag för med alla statsråd baserat på egen erfarenhet av regeringsarbete. Det är att ibland blir det så att statsråden blir isolerade i den meningen att de inte så att säga går in i linjen för ett samtal löpande med de som bereder regeringsärendena, utan lutar sig mot sin egen stab. Det är oerhört viktigt på små departement att man bryter sönder den typen av beteende. Ska vi komma ihåg att utrikesförvaltningen är någonting annat. UD är ju egentligen både departement och ett stort statligt verk. En gigantisk organisation, och den måste organiseras på ett annat sätt. Och det finns ju då ett ministerkansli omkring utrikesministern. Någonting som vi ju inte har i övriga departement som ju är mindre. Jag tror att utrikesministern har valt en arbetsmetod och ett arbetssätt som är det rimliga med tanke på att det är 1600 anställda i organisationen. Det är annat att vara exempelvis jordbruksminister, eller när vi hade ett kulturdepartement som ett särskilt departement med en ganska liten organisation. Det går inte att jämföra. Så att till en utrikesminister vill jag nog ge rådet att om man skulle fråga mig, inte bara kontakt med linjen utan framförallt att ha en organisation runt omkring sig som kan lyssna av linjen. Det är så stort så att det klarar man inte själv. En avslutande fråga då utifrån de senaste två välgörande svaren som jag i stora delar kan instämma i. Om det på ett departement funkar så att statsrådet är något isolerad från delar av tjänstemannakretsen och att
cheferna inte är på plats när de behöver vara det. Vem bär då ansvaret? Jag kan... Det är svårt att svara på en sån hypotetisk fråga. Så kan jag säga att jag bär ansvaret. Tyvärr är det ju inte en hypotetisk fråga, statsministern. Nej, men det finns omständigheter som ska vägas in och som ska förklaras. Och innan... Du vet att ett departement av UDs omfattning, för det är väl det frågan rör, misstänker jag, är organiserat med kabinettssekreterare, med en expeditionschef och sen med enheter, exempelvis en konsulär enhet. De cheferna där så att säga kan vara frånvarande och har de ersättare. Så att jag tror att varje chef där har att se till så att det ansvar de har tagit på sig, det ska de också bära. Så när det brister på ett departement så är det inte departementschefens ansvar utan antingen undercheferna eller statsministerns eget ansvar? I någon mening så är det ju faktiskt så att vi alla bär ansvaret på så sätt. Så är det ju faktiskt. Man kan inte säga att någon saknar ansvar. Men det blir meningslöst att, så att säga att när den personen i departementet X inte fullföljer sin arbetsuppgift så är det omedelbart så att ansvaret... Det enda ansvaret är statsrådet eller statsministerns. Det finns också andra som har fått delegerade arbetsuppgifter som också ska klara sitt ansvarstagande, naturligtvis. Tack för det. Därmed var första omgången färdig. Och då har vi en begränsad tid för att vi måste vara avslutade klockan 12. Kanske till och med någon minut före 12. Då gör vi så att vi tar en avslutande omgång. Då får den begränsas till 2 minuter fråga och svar. Först Göran Magnusson, varsågod. Tack ordförande. Utskottet har ju några kilo tryckt material som beskriver effekterna av flodvågen och den utredningsmaterial som finns. Vi har nu snart genomfört, tror jag, bortåt 20 timmar offentlig utfrågning för att söka klarlägganden kring olika frågor. Som jag ser det så finns det fortfarande en fråga som söker ett bra svar. Och det är frågan om varför startsträckan blev så lång. Och jag skulle gärna höra vad du har för uppfattning eller ett försök till svar på den frågan. Varför blev startsträckan för lång? Ja, det är klart att jag funderar på det också. Dels det här jag säger att det finns en motsägelsefylld informationsbild. Det är klart, den finns där. Dels skillnaden i tid, alltså i tidszon, tror jag också bidrar till det hela. Vet man ju själv att man är på andra sidan jordklotet och ska hantera en kris i Sverige så är det ohyggligt svårt att göra det. Har ju ibland råkat ut för när jag varit utomlands att det startade en inflammerad inrikespolitisk debatt där man ska delta. Och att försöka att göra det med 8-9 timmars tidsskillnad, det är nästan till en omöjlighet. Jag tror att det också är en förklaring i sammanhanget. Sen, vilket ju inte är ett argument som egentligen jag vill använda, men som jag tror att de flesta människor ändå begriper. Annandag jul, ett helt regeringskansli som har gått ner och växlat ner totalt. Och har kvar en jourorganisation och sen ska den sparkas igång igen. Det är klart, det tror jag också bidrar. Jag skulle ljuga om jag inte sa att det finns en sån dimension i det också. Hur stor den är, det vet jag inte. Men det är många sådana omständigheter. Vad som rimligen borde ha dragit åt andra hållet var krisens omfattning. Katastrofens storlek som ju på något sätt borde ha trängt igenom och blivit bekräftad redan dag ett. Och hade säkert adderterat på ett annat sätt. Men något bra svar har jag inte på det. Men det kan vara några komponenter som kan förklara hur det hänger ihop. Tack för det. Då har jag själv en avslutande fråga. Statsministern kritiserade ju anställda i regeringskansliet. Men är det inte så ändå att den kraftigaste kritiken ska faktiskt ske mot den politiska ledningen? Informationen var ju ändå störst där på tidig stadie. Ja, jag måste säga att jag har blivit provocerad att kritisera en del medarbetare i regeringskansliet.
Och ni kan erinra er själva utskottet hur det var i början på 2005. Det var en oerhörd klappjakt på framförallt utrikesministern. Och där spelade ett fax en roll. Som när vi sen har läst det faxet var knappast hade den rollen. Men då efter ett tag så tröttnade jag på den orättvisa kritiken mot utrikesministern och sa att det var väl ändå inte hennes sak att stå vid en faxmaskin och ta emot fax som kom in till utrikesförvaltningen. Det borde någon annan ha gjort. Och i det så att säga, mycket inflammerade läge som vi då var så drevs det omedelbart upp till en gigantisk kritik av personalen i utrikesförvaltningen. Så var det naturligtvis inte. Men det var en orättvis jakt på min utrikesminister som utlöste från min sida en spontan reaktion och karaktären att nu får det väl ändå vara nog. Försöka att skilja på det som är viktigt och inte viktigt i sammanhanget. Jag har inte tvekat att lyfta fram regeringskansliets arbetsinsatser. Det var många som använde hela sin julhelg och mellandagarna till att sitta och arbeta och som gjorde det helt frivilligt. Och jag har tackat dem och har anledning att göra det igen. Så att jag har också sagt under utfrågningen här vid flera tillfällen. Det gjorde storartade insatser. Då går vi vidare. Det är Allan Widman, Folkpartiet. Varsågod. Statsministern, jag noterade att på Ingvar Svenssons fråga så svarade statsministern att den här analys- och beredskapsenheten på statsrådsberedningen nu var inrättad. Och min fråga är den inrättad i den bemärkelsen att den är fullt ut bemannad, att den har fått instruktioner och är operativ? Är regeringsbeslut taget? Det är en chef anställd. Han är på plats och bygger upp verksamheten. Får jag fråga, har den fått instruktioner, den här enheten? Det törs jag inte svara på, för det har inte jag sett. Men det utgår jag från att man har. Ja, det tror inte jag att den har, trots att det nu har gått 3 år och 11 månader. Tack. Men om, herr ordförande, om det är så att ledamoten känner till att det inte är på det viset, så säg det då. Men i så fall är det också ett sätt som knyter an till det normala sättet att arbeta. Vi anställer en chef, vi tar ett beslut, vi anställer en chef och så jobbar instruktionen fram. Men det är inte någonting sånt som jag följer, det hoppas jag att ledamoten förstår. Det är andra som ansvarar för detta, men jag skulle förvåna mig mycket om inte det kommer att fungera väl. Däremot har jag sagt, jag är inte säker på att det långsiktigt ska ligga i statsrådsberedningen. Det är möjligt att vi ska ha en annan organisation i regeringskansliet i framtiden som hanterar de här stora krisfrågorna, kan också ha inverkan på hur departementsstrukturen kan komma att se ut. Men det är nästa diskussion den kommer tillbaka till. Jag vill bara säga att min fråga ställdes mot bakgrund av att uppgiften att den var inrättad var lämnad av statsministern. Ja, den är inrättad. Chef är anställd och arbetet pågår. Nu är det Ingvar Svensson. Kristdemokraterna, varsågod. Tack, jag har två frågor. Jag ställer dem lite olika, men jag ställer dem i ett sammanhang så det är för att spara tid. Det var som förvånade mig är de bristande kontakterna mellan statsministern och utrikesministern. Varför tog du inte kontakt med utrikesministern vare sig på annan dagen eller på måndag förmiddag? Det är den första frågan. Och den andra är, om nu Lars Danielsson hade förstått att det var en kris på annan dagen, borde inte han då ha dragit igång de uppgifter som statsrådsberedningens jourgrupp har? Jag tror att Lars Danielsson gjorde i stort sett samma bedömning av situationen som jag gjorde. Och det är bakgrunden till varför han inte agerade på ett kraftfullare sätt. Utrikesministern och kontakten med henne, det hade varit ganska märkligt tycker jag. Om jag mot bakgrund av hur jag bedömde läget 2004 i den 26 december. Och mot bakgrund av detta hade så säga ringt till Laila Freivalds. Det var ju precis tvärtom. Jag gjorde ju den bedömningen att det här följdes. Och jag gjorde inte kopplingen till ett svenskt intresse. Och jag var inte ensam om det, det måste jag säga. Hade jag gjort motsatt bedömning så är det klart att jag hade ringt till Laila och pratat med henne. På måndag förmiddagen på väg in så vet jag att jag ska träffa Laila Freivalds. Hon är kallad till mig. Men jag vill ha så att säga en direkt information från Hans Dahlgren som jag bedömer vara den som borde ha bäst överblick över läget.
Han är kabinettssekreterare, han är operativt ansvarig, operativ chef, men inte ens, han är alltså inte den som är operativ chef i meningen att han är så att säga den som lägger händerna på arbetsuppgifterna, men det är klart att han har ansvar för det. Och till honom vill jag ringa och lyssna, och då gör Hans den bedömningen på väg in till jobbet att ja, vi har en katastrof som kanske är av samma omfattning som Estonia, säger han. När han läser en löpsedel som han ser där han just då går, jag ringer på hans mobiltelefon tror jag. Så gick det till, och jag tyckte det var helt naturligt att prata med honom. Tack. En kort följdfråga. Är det så regeringen håller sig informerad genom att läsa löpsedlar? Herr ordförande, utskottet har att granska en av vår tids värsta katastrofer. Jag avstår från att svara på den frågan. Mats Einarsson, Vänsterpartiet, varsågod. För att återvända till den frapperande kontrasten mellan statsministern och utrikesministern när det gäller de internationella kontakterna. Statsministern har en lång rad kontakter med sina kollegor och med FNs generalsekreterare, medan utrikesministern bara en kontakt, och det är med den tyska utrikesministern, och det är han själv som ringer upp henne. Är detta en typisk arbetsfördelning mellan er två i krissituationer? Ja, herr ordförande, jag tror inte att vi kan säga att vi har upplevt en kris av det här slaget förut, så att det finns inget som är typiskt i det här. Däremot är det ju så att både statsministern och utrikesministern har ett omfattande internationellt kontaktnät. Jag har ju ett nätverk efter 10 år i min funktion som är av det slaget att jag har en personlig relation med de allra flesta politiska ledare runt omkring i världen. Laila Freivalds är på väg att bygga upp detta efter en ganska kort tid som utrikesminister. Helt naturligt att jag utnyttjar mitt kontaktnät. Och det är också så att när man gör det så öppnar man upp för den utrikesförvaltning som kan komma att behöva ta en kontakt i de länderna. Det fanns också tidigt från min sida en bedömning som var av det slaget att Norge och Sverige och Finland var likartat drabbade. Och åtminstone Finland och Sverige har ju en katastrof som i relation till vår befolkning i stort sett är av samma omfattning. Finland är mindre än vår, ja, men det var ändå 179 finländare som dog. Tar man det gånger två så är det ungefär samma storleksordning som vi. Så att jag upplevde det som mycket meningsfullt att prata med mina kollegor, höra hur de bedömde läget, vilken diskussion som fördes, och kunde ju då notera att man i de länderna förde nästan en identisk diskussion med den vi hade i Sverige om en dålig arbetsinsats från regeringskansliet och för sent fungerande myndigheter. Medan man däremot i Sverige ju tyckte att Finland var ett gott exempel, men i Finland så sa man att titta på Sverige, de har varit framgångsrika och så. Så att det fanns mycket av det som jag fick på den vägen som ju också kastade ljus över hela. I de samtalen växte ju också fram den här idén att jag skulle tillsammans med Kjell Magne Bondevik och Matti Vanhanen åka till plats. Och det gjorde vi tillsammans. Det var en unik åtgärd, men det var också ett sätt att demonstrera de nordiska ländernas sammanhållning och vilken katastrof vi alla var utsatta för. Tack. Bara en mycket kort följdfråga. På vilket sätt informerades utrikesministern om dina kontakter och innehållet i dem? Vi hade daglig avstämning, utrikesministern och jag, i den statsrådsgrupp som fanns. Och det fanns rika tillfällen att berätta om vem jag pratade med och vad budskapet var. Kerstin Lundgren, Centerpartiet, varsågod. Tack. UD var det ledande departementet för regeringskansliets krishantering. Det tog 1 dygn innan krisgruppen inkallades. 1,5 till 2,5 dygn innan ansvariga chefer var på plats. 1,5 dygn var efter katastrofens så var fortfarande telefonkaos på regeringskansliet på grund av brist på folk. 2,5 dygn tog det innan första träffen med resebyråerna. 2,5 dygn enligt UDs egna minnesanteckningar tog det innan UD som helhet såg sig berört och inte bara den konsulära enheten. 3 dygn innan sjukvårdsinsikt infinner sig på utrikesdepartementet enligt egna minnesanteckningar. 3 dygn innan första extraplan lämnar Sverige. 5 dygn så kan man fortfarande läsa att det finns en avsaknad på klara besked om pass, handlingar, pengar från verksamma i Thailand. Vem bär ansvaret?
Herr ordförande, jag ska återigen upprepa det jag sagt, att KU:s granskning handlar väl om detta. Och, jag kan väl göra jobbet lätt för konstitutionsutskottet och säga att jag bär ansvaret för detta. Slutligen, Gustav Fridolin, Miljöpartiet, varsågod. Herr talman, eller herr ordförande, ja, om några minuter ska vi gå vidare till kammaren och en kammardebatt. Om man ska kunna säkerställa att regeringen, regeringskansliet, statsförvaltningen hanterar en framtida fruktansvärd katastrof på ett bättre sätt än att hantera detta, behövs det inte då ett ganska stort mått av självkritik från regeringens sida? Herr ordförande, jag måste säga att jag tycker vi har utövat en sån självkritik. Och samtidigt som vi gör det, jag har inte dolt att så här, jag har det övergripande ansvaret. Jag har aldrig dolt detta. Tvärtom tycker jag att det är naturligt att säga. Och sen är regeringskansliet organiserat på ett sådant sätt så att det ansvaret är delegerat. Det vet vi också om. Jag tycker också att det har varit värdefullt och riktigt att säga att även om det begicks många misstag under de här dagarna så gjordes det också stordåd. Det måste se hela bilden. En utomordentligt utsatt och pressad situation. Så att ödmjukheten, självkritiken, den finns där. Och jag kan försäkra att de som har jobbat med det här har verkligen så att säga, frågat sig själva. Och statsråden har gjort det och jag har gjort det naturligtvis. Men samtidigt som det sker, då ska man ju framåt. Lära av det som har skett. Ta ett kliv till för att se vad som bär inför nästa prövning. För prövningar vi möta få. Så här långt har regeringskansliets krishanteringsförmåga varit mycket god i alla andra sammanhang med det här undantaget. Särskilda förklaringar som jag har sagt förut till varför det varit så, men framförallt naturligtvis omfattningen på katastrofen. Som katastrofkommissionen sa att det inte är rimligt att ha en plan för att hantera detta, en sån omfattning. Men ödmjukhet självklart, samtidigt får det inte bara resultera i att man så att säga, ägnar sig åt den fasen, man måste också vidare framåt. Några av de saker statsministern, jag får hålla med om det är mycket av det statsministern sa nu, men några av de saker statsministern har sagt inför utskottet idag är att han har en god organisation för att få se sig med kunskap, att regeringskansliet från måndagen gjorde ett mycket bra jobb trots schabblet med räddningsverksinsatsen, att det var de bästa tjänstemännen tillgängliga som hanterade detta, att man till viss del var igång redan på söndagen och att UD tog ansvar för sin uppgift och för detta förtjäna respekt. Borde inte dessa uttalanden balanseras med något mer ödmjukhet och självkritik? Jo, och jag tycker att hela utfrågningen har handlat om detta. Men jag begär inte att utskottet ska lyfta fram det som gjordes av regeringskansliet som också förtjänar respekt. Och för att få någon rimlig balans i den katastrofinsats som gjordes så vill jag också peka på alla de hundratals medarbetare i regeringskansliet som slet dygnet runt och genomförde en räddningsinsats, en katastrofinsats som saknar motstycke. Det innebär inte att jag inte ser felen och bristerna, men jag ser också och respekterar mina medarbetares förtjänster och skicklighet. Tack för det, och därmed är utfrågningen av statsministern avklarad och konstitutionsutskottets sammanträde avslutas. Ja, annandag jul hade inte bara Sverige växlat ner utan även regeringskansliet. Cheferna var lediga, statsråden kopplade av, så också statsministern själv. Regeringskansliet klarade i det läget inte en katastrof, åtminstone inte i inledningsskedet av den storlek som tsunamin innebar. Inget statsråd hade tillgång till bilden av den katastrof som senare visade sig vara fallet. Det är väl kontentan av statsministerns redogörelse inför utskottet.
Statsministern varken fick eller skaffade sig information på annandagen som gjorde att vidden av katastrofen framgick. Han diskuterade inte med sin närmaste man Lars Danielsson kring risken av att svenskar drabbats av tsunamin på annandagens morgon. Ingen av dessa båda såg något samband mellan en jordbävning i ett land på andra sidan jordklotet och semestrande svenskar. Och därmed är konstitutionsutskottets öppna utfrågningar kring regeringens hantering av tsunamikatastrofen avklarade. Under mars ska utskottet samla sig kring slutsatser och skriva ett betänkande. En intressant fråga är om det går att skapa majoritet i utskottet för ett förslag till kritik mot något statsråd. Den borgerliga alliansen har inte tillräckligt många röster utan behöver stöd från andra partier för att få igenom en prickning. Frågan om misstroendeförklaring sker i särskild ordning bland riksdagens partier. Och betänkandet ska behandlas av riksdagens kammare senare i mars. Vi är därmed klara med vår sändning från KU och om en liten stund kommer det nyheter. Jag borde förstått att svenskar var drabbade, ångerfull statsminister inför konstitutionsutskottet. Fruktade fågelviruset kan redan finnas i Sverige. Ja, under förmiddagen så har statsminister Göran Persson och utrikesminister Laila Freivalds utfrågats av riksdagens konstitutionsutskott. Både statsministern och utrikesministern bad inledningsvis om ursäkt för att de inte från början insett omfattningen av flodvågskatastrofen. Persson sa att han borde ha begripit att svenskar var drabbade. Men först ut var utrikesminister Laila Freivalds. Det var en påtagligt nervös utrikesminister som tog plats i konstitutionsutskottet klockan 8 i morse. Freivalds erkände brister i UDs krishantering, men hon försvarade också det sena krisarbetet med att ingen på UD eller på andra myndigheter hade kunnat föreställa sig det katastrofscenario som tsunamin var. Det fungerade inte så som det borde göra. Det tog ett drygt dygn innan man insåg omfattningen utav katastrofen. Freivalds bekräftade att hon inte själv agerade på annandagen för att förhöra sig om katastrofen, för hon hade arbetat både på julafton och juldagen. Nu måste jag verkligen visa min familj att det inte är så att de alltid kommer i andra hand, utan nu avstår jag ifrån mina vanliga lyssnanden på radio och tittande på alla nyhetssändningar i tv för att markera att familjen faktiskt är viktig. Det var UDs ansvar att agera. Utrikesministern tog på sig ansvaret för den sena insatsen. Den konsulära enheten, jourverksamheten, var inte dimensionerad för att kunna klara en sån här stor katastrof. Och det är mitt ansvar. Därför har jag sett till, konsekvenserna av det är att öka den dimensioneringen. Statsminister Göran Persson trodde att UD hade kontroll på det han på annandagen trodde var ett biståndsärende. Varken han eller statssekreteraren Lars Danielsson förstod allvaret. Men i efterhand, det är klart att jag borde ha begripit det, i efterhand. Men det var inte den attityden vi hade då på morgonen den 26 december. Det har jag aldrig dolt. Och med oss nu från riksdagen, vår inrikespolitiske kommentator KG Bergström. KG, vad är mest anmärkningsvärt av det som framkommit under de här utfrågningarna under förmiddagen? Ja, på sätt och vis vad utrikesministern sa. Hon tog ju på sig ansvaret för att man inte hade en organisation som klarade den här stora katastrofen. Men hon tillade att trots att man nu har utökat resurserna så tror hon inte att heller dagens organisation skulle på ett tillfredsställande sätt klara en så stor katastrof. Det skulle alltså kunna inträffa igen.